Veckoafton. De närmaste två timmarna ska det handla om ett gammalt kärt ämne. Det ska handla om att titta på TV. Vi har publik här i studion. Det är en grupp människor som bor i ett bostadsområde i Stockholm där det finns kabel-TV och som alltså har många olika TV-program att välja på. Och vi har en expertpanel i studion. Det är politiker och mediafolk. Men allra först i Titta på TV så ska ni få träffa den verkliga storkonsumenten av TV-program. Det här var här, där är Nex programmerbara satellitreceiver som du då kan ställa in med fjärrkontroll, plus att du har en decoder här så att du kan se de kanalerna som är kodade, typ premiär i fallet. På taket sitter en parabolantenn med ett LNC som går ner drivningen hit ner en kabel hela vägen. Vad kostar det här? Det kostar cirka 10 000 kronor och jag tycker att det var en av de bästa investeringarna jag gjort på länge. Långfilmer nästan dygnet runt. Och på dagarna är det The Children's Channel. Det här är alltså premiär. Och sen dessutom har vi en annan kanal här som heter Screen Sport. Som visar sport då från klockan 4 på eftermiddagen till 1-2 på natten. Och på dagarna så är det någonting som heter Lifestyle, naturprogram. Samma här. Här är TV3 kodad. Och här har vi Music Television från Billboard Hot 100s musik dygnet runt. Vad kan du få in mer om du ändrar din parabol här uppe? Om du går upp och ändrar LNC kan du också få in CNN, 24 Worldwide News. Och sen kan du också få in Sky Channel, Super Channel, plus RTL plus och andra tyska program. Jag har valt den här satelliten på grund av att jag förstår engelska bättre än jag förstår tyska. Ska vi titta på kanal 1 då, vad de har nu? Ska vi skratta eller gråta? Och TV2. Och det här är inget som du vill se i alla fall. Nej, och jag tror att 99% av de som är under 40 år håller med mig också. Ja, Mattias Frid, du sitter med oss här ikväll. Får jag först fråga dig, varför är du så fascinerad av TV? Jag anser att det är en bra underhållning när man tar någonting bättre för sig. Jag skulle säga en sak, jag är ute och tränar mycket, jag springer mycket, jag läser böcker och mycket andra saker också. Du tittar inte bara på TV alltså? Nej, det gör jag inte. Det finns mycket annat viktigt liv jag har. Men de gångerna man känner att titta på TV, tycker man inte att det är så här jätteroligt att bara ha en testbild och Manne och annat skrep som Sveriges Television står för med två bra program om man har tur per vecka. Och när jag var 7 år och såg Star Trek på TV tänkte att det måste finnas någon bättre även om de bor i Sverige och få in bra TV. Så att därför investerar jag i den här satellitanläggningen som ni just såg. Vad är det du gillar allra bäst då? Jag gillar bäst premiär, kvalitetslångfilmer. Tyvärr så finns det mycket skrep också när det gäller det här. Men långfilmer utav kvalitet, underhållning utav kvalitet. Och det är ju smak och tycke, precis som en del tycker om Saab, en del tycker om Volvo. Men Karin Stenström, hur mycket tittar du på TV då? Jag tittar väldigt lite på TV. För några år sedan när jag såg mycket på TV så hände det att vår TV-apparat gick sönder. Och då bestämde vi för skojs skull att göra ett experiment med att leva utan TV. Och efter några månader när vi hade blivit av med TV-beroendet så upplevde vi en sån väldig befrielse så att den där TV:n blev aldrig lagad. Så hur länge har detta TV-mässiga celibat varit? Ja, det har faktiskt varit i 9 år. Och du saknar inte TV:n? Nej, jag tycker det är roligt att titta på TV när jag kommer i närheten av den. Men jag tycker att jag upplever en väldig frihetskänsla just att inte ha den i mitt eget hem. Tycker du lite illa om TV i själva verket? Ja, jag tycker illa om TV för att det ofta leder till ett strötittande. Att man ser på program som man egentligen inte vill titta på. Och jag själv upplevde det som... Jag hade ofta olustkänslor och äckelkänslor på kvällarna för att jag hade tittat på sånt som jag egentligen tyckte var meningslöst. Och det är du härligt fri från nu? Ja, tycker jag. Får jag då vända mig till Gert Westergren ifrån Televerkets kabeltelevision. Får jag fråga dig först så här. Hur många hushåll i Sverige är idag anslutna till kabel-tv och alltså har alternativ att titta på annat än kanal 1 och TV2? Mm.
Först vill jag säga att Televerket är ju ett av de företag som bedriver kabel-tv-verksamhet i Sverige. På det här området har ni inte monopol alltså? Nej, det här är ingen monopolverksamhet, utan vi kämpar i konkurrens med andra företag. Till våra nät finns det 340 000 hushåll anslutna idag. Och vi räknar med att det är ungefär 100 000 som finns hos andra kabel-tv-operatörer. Det är alltså kommunala bolag, det är privata bolag och enskilda bostadsrättsföreningar etc. Det stämmer. Så ungefär totalt 450 000 hushåll. Ja, någonstans där är det. Det betyder att ungefär 10% av Sveriges befolkning idag kan titta på något annat än just det här programmet till exempel. Det stämmer. Hur ser era utbyggnadsplaner ut då? Ja, nu är det ju också så. Det här är en affärsmässig verksamhet. Vi bygger där det blir efterfrågan. Våra kunder kommer till oss och det har funnits ett fantastiskt stort intresse just för kabel-tv faktiskt måste jag säga. Och som det ser ut idag, som det är idag så ansluter vi mellan 10 och 15 000 hushåll per månad. Och så tillkommer andra kabeloperatörer också så det kanske uppe i drygt 15 000 per månad. Ja, det är det säkert. Ansluter ni också folk som bor på landet ensligt beläget? Det gör vi inte för närvarande. Det kan ju tyckas väldigt orättvist då att man inte gör det. Men det här är en affärsdrivande verksamhet. Precis som de andra företagen som finns på den här verksamheten så driver de också affärer på det här. Och vi har koncentrerat oss på städerna för att börja med. Där det finns pengar att hämta för Televerket alltså? För att få verksamheten att gå ihop, ja det är riktigt. Hur väljer ni ut vilka program som ska sändas i ert kabelnät då? Ja. Det är så att vi jobbar med två olika affärsområden. När man blir ansluten till kabel-tv som sådant, då får man tillgång till 10 stycken kanaler. Och kanske bäst att säga då, där ingår TV1 och TV2 också bland de kanalerna. Vilka de 10 kanalerna ska vara, det avgörs av ett programråd och respektive nät. Så det är ingenting som vi avgör, utan vår ambition är att kontraktera alla de programleverantörer som är villiga att ställa upp och leverera program gratis till det här basutbudet. Sen är det upp till programrådet att avgöra vilka 10 program som ska finnas just på den orten. Men ni har inga restriktioner eller regler. Ni kan sända ut precis vad som helst så länge det finns en efterfrågan hos era kunder då? Ja, det är riktigt. Vi är distributörer. Vi är tidningsbudet om du så vill. Och det är inga programregler, utan vad som helst som efterfrågas är ni beredda att skicka ut i kabeln? Vi är distributörer och distribuerar alltså program, och det är upp till tittarna att välja vilka program man vill ha. Tack. Bengt Göransson, har du som kulturminister några betänkligheter inför det här oerhört snabba kablandet av Sveriges rike som sker under kommunikationsministerns överinseende? Eftersom jag har tagit ansvaret för den kabellagstiftning som finns och som betecknas som den generösaste i Europa, så har jag naturligtvis inte något emot att folk kan se fler tv-program. Det är bara bra att man får det här stora urvalet. Det har jag, tycker jag är bra att man kan få tillgång och se de program som kommer från annat håll, självfallet. I den kabellag som du är upphovsman till så står det att i varje kabelområde så måste en kanal avsättas för lokal programverksamhet. Och det är väldigt lite lokal programverksamhet som förekommer. Är du besviken över att det har blivit så? Nej, det här tar tid. Man ska också komma ihåg att kabelutbyggnaden har tagit mycket längre tid än vad man sa som mest entusiastiskt för 5-6 år sedan. Att det dröjer innan man kan etablera en lokal verksamhet, det tror jag man ska vara medveten om. Men det är viktigt att man har garantier för att inte nätägaren eller fastighetsägaren kan hindra en att få tillgång till kanal 1 och TV2, de nationella kanalerna och den lokala kanalen. Det är alltså något som måste hållas tillgängligt. Men som gammal lärare och folkbildare, är du inte orolig för att den här explosionen i tv-utbud ska leda till att folk tittar för mycket på tv och gör för lite annat på sin fritid? Folk får göra vad de vill. Det jag är angelägen om och som är viktigt för regeringens mediepolitik, det är att se till att Sveriges Television kan fungera med en fri och oberoende finansiering. Att Sveriges Television inte behöver vara ute och spela på den marknad
där alla de andra kanalerna opererar. Det är det viktiga för mig. Sen får folk titta på vilka kanaler de vill och tycker det är roligt. Får jag bara helt kort fråga dig, Bengt Göransson. Vad är ditt eget favoritprogram i det här stora kabel-tv-utbudet som då finns i Sverige? Jag brukar fascinera att när jag är på hotell. Jag har inte kabel-tv i min bostad än, men det får vi snart. Jag bor i en HSB-lägenhet ute i Hökarängen. På TV3 brukar jag med förtjusning titta på alla förannonser om kommande program och se hur många minuter det dröjer innan nästa förannons kommer för filmen som ska komma imorgon. Du tittar alltså inte på programmen då? Ja, jag har aldrig lyckats se hela program därför att de ständigt bryts av att man talar om att imorgon kommer en ännu bättre film, och det har fascinerat mig, och det ger en särigen typ av underhållning, men det är underhållande det också. Mm. Tack ska du ha. Gunnar Hökman, jag måste bara fråga dig, är det för mycket att säga då att det råder en rörande enighet mellan dig som moderat riksdagsman och kulturministern om att det är väldigt bra det här att vi får en massa nya tv-kanaler i Sverige? Jag tycker det är mycket bra att vi får många nya kanaler. Dock vi har nog sett Bengt Göranssons, han överdriver sin entusiasm lite grann, därför att den kabellagstiftning vi idag har, det blev ju en kompromiss där man från socialdemokratisk håll var betydligt mycket mer restriktiv. Och där man har lyckats få kvar en sak som är en avgörande betydelsefull sak, och det är ju förbudet mot reklam. Vilket är ett avgörande hinder för att svenskar ska kunna se satellitprogram som inte bara är utländska utan även svenska. Och om vi kunde häva det reklamförbudet, då skulle vi också kunna ha den här typen av samhällsdebatter till exempel. I en kanal som var fristående från monopolet. Men jag tycker det är bra att vi breddar oss, att vi får en mängd andra perspektiv utifrån. Mm. Ja, här i studion så har vi 12 program och 12 kanaler av det utbud som finns via kabeltelevisionen i Sverige. Och alltså de människor som är anslutna, de 450 000 hushåll kan välja mellan. Och vi ska börja med att visa ett litet citat, ett litet exempel på de som var allra först ut på den här marknaden i Europa. Brittiska Sky. Och just i detta ögonblick så visar Sky, det är en dramaserie. Och som ni ser är det alltså inte översatt utan det är på engelska. Vi ska få ett annat exempel. Det här är Screen Sport. Och den här kanalen visar just nu, som ni ser, en damtennisturnering i England. Och det här är TV3. Och just nu sänder man ett sånt här pratprogram som det kallas, med programledaren Rolf Wesenlund med inbjudna gäster. Och intervjun liksom bara rann ut och då säger Oskar Hedlund heter han. Ja, det här var några exempel som kabel-tv-tittarna har att välja mellan att titta på. Jag vill fråga er i publiken här som har tillgång till kabel-tv och just de här programmen till exempel. Vad är det som ni väljer att titta på kvällarna? Ja, fråga här på första raden då först. Vad tittar du på för någonting? Jag tittar nog ganska mycket på TV3. TV1, TV2, det är ju främst då Aktuellt och Rapport. Men sen är det också TV3 som har bra underhållningsprogram. Och naturprogram som jag tycker är bra. Sen finns det andra utbud också på TV:n. Mm. Men det blir mest kabel-tv nu då? Nej, egentligen inte. Men de har ju just nu i alla fall bättre program än TV1, TV2. Men det är främst nyheterna som jag ser då på TV1, TV2. Mm. Vad säger du? Ja, jag vänder mig också i första hand till TV1 och TV2. Och går sen vidare till TV3. Om det inte är något mer. Mm. Tittar du mindre på TV1 och TV2 nu sen du fick kabel-tv? Ja, det gör jag nog. Det måste jag nog erkänna att jag gör. Vad säger damerna här då? Vad tittar ni på för någonting? Ettan och tvåan endast. Tittar inte alls på kabel-tv? Och inte du här bredvid heller skakar på huvudet? På de kanalerna som kommer fram, men det är ju inte alltid. Jag tror jag får två, våra egna två kanaler och två till, annars är det bara smörja. Varför tittar inte du på kabel-tv då? Nej, jag kan inte. Jag har inte tid heller och jag vill inte det. Hur är det med språket? Är det ett problem? Nej, det också. Och ni här bakom, vad tittar ni på? Jag väljer ut sportprogrammen på kabel-tv-nätet. Och det är tack vare för att
I svensk TV visas inte så mycket sport, eller motorsport speciellt. Där är vi väldigt svältfödd. Ja, det är mest underhållning att titta på kabel-TV. Några röster. Ja, Margareta Kronholm som är publik- och programforskare vid Sveriges Radio. Du har en massa siffror på, för det finns undersökningar gjorda på vad människor tittar på när de får tillgång till kabel-TV. Var det här representativt? Ja, det stämmer ganska bra. Vi har inget litet barn med här som kunde ha sagt att jag tittar väldigt mycket på kabel-TV. Men för den här åldersgruppen var det väldigt typiskt. Svaret. Man kan säga att utbudet i det området där ni bor är 20% av tiden svensk television, 80% av tiden alternativen. Men man vänder på det här och tittar 80% av tiden på den svenska tvn, men 20% av tiden lägger man på kablarna om man vill göra det enkelt. Är det någon skillnad mellan äldre och yngre tittare? Ja, det är stor skillnad mellan äldre och yngre tittare. Och speciellt om man väljer ut de yngsta som vi undersöker, 9-14-åringarna, de lägger nästan hälften av sin tittartid på kabel-tv. Medan de som befinner sig i den övre medelåldern eller är i pensionsåldern mycket sällan använder sig av de här alternativen, precis som vi hörde alldeles nyss. Är det någon skillnad beroende på var man bor, i storstad eller mindre ort? Det har jag väldigt svårt att uttala mig om. Vi har råkat undersöka småstäderna innan vi kom till storstaden, och det kan mycket väl ha att göra med introduktionseffekten. Vi fann ett större tittande på kabel-tv i landsorten, men det var säkert lite nyhetens behag. Tittar man mera på tv i de områden där det finns kabel-tv, ett större utbud än där det bara finns kanal 1 och TV2? Ja, det gör man. Man kan säga att en 20-25 minuter mer om dagen tar man till tv-tittande i runda tal. Och en del av den tiden är alltså ny då, som man tar från någon annan fritid. Sen är det frågan vad folk tycker om programmen. Tycker de bättre om tv-programmen när de har mer att välja på? Alla program är inte valbara i praktiken för det första. Många av kanalerna som ni har i Skarptek tittar ni antagligen aldrig på, därför att de är helt ointressanta för just er. Men däremot kan man ju säga att det här ger en möjlighet att välja program som man tycker om, och det är våra erfarenheter från tvåkanalsystemet också, att en liten publik är ofta mer positiv, för de har ju valt ett program som de vill se, medan program som har stor publik, till exempel Dallas, får ofta ett lågt uppskattningsindex därför att det tittar både nöjda och missnöjda på. Naturälskare tittar på naturprogram och så tycker de att de programmen är bra. Ja, alltså. Just det. Slutligen då TV3 som började vid nyår och bara har kört i ett kvartal nu. Vad tycker folk om TV3? Jag vet inte vad de tycker om TV3, men vi kan se de allra senaste siffrorna som vi precis håller på att plocka fram, som gäller februari och mars, tyder på att ni vinner mark. Jag har ökat andelen tittare i de områdena som har möjligheter, så att ungefär var fjärde invånare i ett kabelområde tittar på TV3 varje dag. Men då ska man komma ihåg att svensk television har en 6 av 10 som publik i vardera kanalen. Mm. Så den nationella televisionen håller ställningarna, menar du ändå alltså? Ja, kabel-tv blir ett komplement som folk väljer ibland att titta på, men det blir som grädden på moset, eller vad jag ska säga. Får vi då vända oss till Annie Wegelius som är programchef på TV3. Och första frågan blir så här till dig. Idag distribuerar ni TV3 via kabel-tv-nätet, men hur har ni i framtiden tänkt att nå publiken i Sverige och i Danmark och Norge? I november i år så är den så kallade Astra-satelliten planerad att skjutas upp. Och det är den satelliten som TV3s ägare Kinnevik har investerat i. Och det är en så kallad medeleffektsatellit som kommer att sända med en starkare signal. Vilket innebär att man kommer att kunna ta emot den med en mindre parabol. Som inte bara blir mindre utan blir också billigare. Så TV3-projektet är alltså siktar mot att människor och hushåll ska kunna ta emot era program direkt och inte behöva kabelnätet? Ja, det kommer ju alltid vara en kombination med kabelnätet. Och vi hoppas ju då och tror att om en 2 år ungefär, när Astra har varit uppe och opererat ett tag, så kommer vi ha ungefär 3 miljoner hushåll med hjälp av de mindre parabolerna och också den utökade kabel
kabelutbyggnaden. Mm. Vi kan visa här i studion ikväll just en sån här mindre parabol som du talar om. Vi har ställt upp den här och så här ser den ut, och det är en prototyp. Den här finns alltså inte att köpa för tillfället, men den är alltså byggd för att kunna ta emot signaler från den nya typen av kommunikationssatelliter. Den här har en tallrik på 55 cm och är alltså väsentligt mindre än de parabolantenner som finns uppsatta idag för att ta emot, och de som Televerket och andra använder. Den här ska kunna användas, en sån här av den här typen, i hela södra Sverige. Norr om Dalälven så behövs en något större parabolantenn, 90 cm ungefär. Och tillverkarna av de här räknar med att de kommer att kosta 1000 eller ett par tusen kronor mer än vad en vanlig sån här spretande tv-antenn som ni har på taket. Och den här är avsedd alltså att sättas på husväggen eller på taket. Tillverkarna säger att det här kan vem som helst enkelt sätta upp på sin husvägg eller på sitt tak. Det viktiga är bara då att det finns en direkt kontakt mellan satelliten, den sändande satelliten, och parabolen helt enkelt. Annie, du hade med dig en liten illustration där som visar hur det kan komma att se ut för en sommarhusägare eller småhusägare på 90-talet med de mottagningsmöjligheter som finns. Jag vet inte om den kommer ut i bild, men där ser ni ett litet hus, och där det finns en vanlig tv-antenn som man tar emot kanal 1 och TV2 på. Det finns en parabolantenn på taket och någon på marken, och det finns någon fyrkantig framtidsantenn som jag inte riktigt vet vad det är, och så en massa satelliter i rymden. Det här är på TV3, så tror ni att det kommer att vara så här på 90-talet? Det som är viktigt att komma ihåg, det är ju det när man diskuterar TV:s framtid i stort, och det är ju den kommande situationen som ju, det här kan må vara en något överdriven bild möjligen 1995, men faktum är att vi kommer att kunna i framtiden ta emot oändligt många fler kanaler oavsett var de kommer ifrån, och mottagningssätten kommer att bli fler. Vi kommer att betala för de här kanalerna på olika sätt. Man kommer att betala för dem via licenser, via reklam. Man kommer att kunna stoppa in ett kreditkort i en liten svart låda ovanpå TV:n, välja den film man vill ha och så vidare. Vi kommer fortfarande ha kabeln. Mm. Då är min fråga till Ann-Margret Wachtmeister, som är TV-konsult och tidigare har jobbat på Sveriges Television som kanslichef. Det här måste innebära då, Ann-Margret, att det blir ett fruktansvärt krig dels mellan programbolagen på 90-talet om publiken och publikandelar, och dels mellan de olika sätten att distribuera TV-program. Alltså, Annie talar nu om vad som är tekniskt möjligt, och där finns det ju inga hinder, det är ju helt klart. Men sen kommer det faktiskt in det här med pengar och vad som lönar sig att göra också. Och satelliterna har ju blivit aktuella att nyttjas bland annat för sådana kanaler som TV3 här i Sverige, som helt enkelt inte har fått politiskt tillstånd att köra ut över etern, vilket man egentligen helst vill. Det är både det billigaste och det enklaste och det bästa för både den som sänder ut programmen och den som ska ta emot det. Men alla som sänder TV i framtiden får räkna med också i Sverige en mindre publik och en otrognare publik. Ja, alltså vad du är ute efter nu, det är om scenariet för 1995, om det innebär då att vi har alla de här satelliterna i luften. Och man kan bara konstatera att det är inte så enkelt, det är inte så oerhört fördelaktigt att köra ut över satelliten. Det tar väldigt lång tid innan alla, det är rätt knöligt här att få ut alla parabolantenner på marknaden och innan folk får upp dem. Det kommer att ta lång tid, och då är frågan om hur uthålliga är de här programdistributörerna, de här tv-stationerna som vill erövra den europeiska marknaden. Hur mycket pengar kan man låta rinna ut innan det börjar vända och gå tillbaka? Så jag har inget säkert svar på den här frågan, men de flesta prognoser som man hör, de är väldigt optimistiska, och jag tror inte att det finns faktiskt ekonomiskt utrymme. Tekniskt, ja, frekvensutrymme också, men ekonomiskt utrymme för en obegränsad mängd sådana här allmän kanaler. Får jag fråga dig, vad är din prognos när det gäller Sverige? Hur många av den här mindre typen av parabolantenner kommer finnas uppsatta i Sverige 1995?
och som alltså har då den tekniska möjligheten att ta emot ett stort antal program. Ja, det är nästan dumt att gissa, därför att det handlar faktiskt om hur attraktiva program det finns i luften. Det handlar om vilka politiska beslut som vi tar i det här landet. Vi har möjlighet att skicka ut fler program på marken, åtminstone två till utan problem och ytterligare några. Men eftersom jag försöker titta lite på de här frågorna ur ett europeiskt perspektiv, och där finns det ju mera pengar än i Sverige. Det är där man kan hitta de stora intressena då, som vill gå ut och använda sig av det här mediet. Så jag kan föreställa mig att det blir aktuellt med några allmänna underhållnings-tv-satellitkanaler. Och sen kanske det nästan intressantaste med några temakanaler som riktar sig till specialpubliker. Det är alltså annonsörskretsarna verkar vara väldigt intresserade av att kunna träffa rätt. Margareta var inne på det här också, att folk gillar program bättre ju mindre publiken är, och reklamen kan då gå hem bättre. Så att jag skulle alltså gissa att det är några allmän kanaler och kanske det är möjligt att det ryms en 5-6-7 specialkanaler som är packade med mycket specialinriktade program och reklamfinansierade. Och sen betalt tv möjligen också då. Tackar Margret. Det har alltså kommit stora förändringar i sättet att distribuera tv-program genom satellit- och kanalutbyggnaden. Men under 90-talet så kommer det att bli stora förändringar också i hur bilden ser ut och hur ljudet låter när vi tar emot det hemma. Kvaliteten på mottagningen kommer att förbättras radikalt. TV-apparaterna hemma blir helt annorlunda. But we'll see some snow scattered through the Great Lakes down through the... Mångfald och kvantitet i programmen finns redan nu, men bättre bildkvalitet och ljudåtergivning är det som nu sporrar industrin och forskningen för framtida tv-tittare. Det handlar om ett nytt sätt att sända och ta emot tv-signaler, en ny teknik för att ge bättre bild och ljud. I hemmet större bildformat med god skärpa och stereoljud. Det är det den tekniska utvecklingen tar sikte på. Men dagens tv-mottagare bygger på en äldre teknisk generation. Framtidens storbilds-tv bygger på andra principer. Storbilds-tvn använder en mer rektangulär bild än dagens format. Den nya blir mer lik biografdukens proportioner och svarar bättre mot det mänskliga synfältet. Högre skärpa åstadkoms genom att bildelementen packas tätare och bilden innehåller 5 gånger mer information. Någon har sagt att vanlig television, det är som att se på världen genom ett fönster. Men att titta på högupplösningstv, det är som att gå fram till fönstret och titta ut. Så här långt ser det bra ut, men det finns också ett problem. För tv-bolagen sänder inte program i det nya storbildsformatet förrän det finns nya mottagarapparater i hemmen. Och konsumenten köper inte storbilds-tv förrän det finns program att titta på. Det här blir ett stort systemskifte, lika besvärligt som att byta spårvidd på järnvägarna. Att sen Japan, USA och Europa inte kan enas om en standard gör det inte lättare. Frågan är hur länge det här dröjer. Ja, det är en bra fråga. Det är väl ingen som kan svara på det. Det beror på var du bor någonstans. I Japan så planerar man att börja sändningar, reguljära sändningar över satellit 1990. Men i Europa så kommer det att ta lite längre tid. Och i Sverige kan jag tänka mig, ja, kanske 10 år. Men under tiden händer saker på andra håll. Nya satelliter med starkare effekt skjuts upp i rymden. Via satellit kan vi ta emot ett 30-tal kanaler från en rad länder i Europa. Och tekniskt sett är det möjligt med en ganska enkel parabolantenn med motorstyrning för runt 20 000 kronor. Än så länge är det mest företag och fantaster som köper. Och samma sak gäller kanske mottagare för de nystartade tv-sändningarna i stereo. Än så länge finns det bara en enda apparat på marknaden, en videobandspelare som kan ta ljudet. Ja, den stora vinsten med den här tv-tekniska utvecklingen är ju att allt fler människor kan välja mellan allt fler program att titta på. Men Bengt Göransson, finns det några nackdelar som du ser i den här utvecklingen? Ja, nackdelar. Det är klart att det finns, om man tror att man ska kunna hävda en nationell television, alltså den som nu
sänds av Sveriges Television i kanal 1 och TV2 genom att skaffa sig inkomster på samma marknad, då tar man oerhörda risker som kan bli till men för kvaliteten i det nationella programmet. Det är väl den risk man kan ha. Det är den avgörande nackdelen. Ja, eftersom det är ju, vi har ju en marknad där de som opererar på marknaden har möjlighet att göra både goda och dåliga affärer. Och de som nu opererar, som sänder program och som är ute och spekulerar, de kan ju göra det. Det jag har varit angelägen om att hävda är att Sveriges Television inte ska sälja sig till spekulanterna på mediamarknaden. Men du behöver väl inte bekymra dig om det är några programföretag som inte är lönsamma? Eller nej, jag gör inte det, men jag bekymrar mig om att Sveriges Television inte ska ödelägga sin ekonomi genom att behöva gå ut och spekulera. Det är det handlar om. Får jag fråga då Jan-Erik Wikström, folkpartistisk riksdagsman. Ser du någon nackdel i den här utvecklingen med allt fler program att välja mellan? Nej, jag tycker det är bra att vi får en ökad valfrihet. Man behöver ju aldrig egentligen motivera friheten, utan det är ju alltid inskränkningarna i friheten som ska motiveras. Men jag håller med Bengt Göransson om att det är viktigt att slå vakt om det företag i allmänhetens tjänst som Sveriges Television utgör. Och jag tycker att det ska även i framtiden förbli licensfinansierat. Medan däremot en fristående tredje tv-kanal naturligtvis måste vara reklamfinansierad för att kunna bedriva sin verksamhet. Mm. Får vi också höra då med Gunnar Hökmark, Moderaterna, vad är din uppfattning? Finns det någon nackdel med denna utveckling som vi har sett här? Nej, det tycker inte jag att det finns, därför att det innebär att vi kommer få en oerhört mycket större möjlighet att se vad som sker i vår omvärld. Mycket större utrymme för kultur och samhällsdebatt. När det gäller den nationella televisionen så är det intressanta att Bengt Göransson faktiskt motarbetar att svenska tv-tittare ska kunna se på svenska tv-program om de är vid sidan av monopolet. Därför att det är detta som väldigt mycket av vår mediedebatt just nu handlar om det ska bli lättare, om det ska bli tillåtet att sända reklamfinansierad television vid sidan om Sveriges Radio och TV. Och där tycker jag att både utifrån rena kulturpolitiska skäl, men också utifrån yttrandefrihetsskäl, att det är fullkomligt självklart att vi ska se till att öppna upp debattutrymmet i det svenska samhället. Det är faktiskt så att det naturliga tillståndet i ett samhälle där man hyllar yttrandefriheten, det bör vara att man inte har några inskränkningar på media. Och nu talar vi faktiskt här om det allra viktigaste av våra medier, nämligen televisionen. Jag ser ingen problem i detta, utan jag ser snart problem i att man nu hejdar utvecklingen, vilket kommer att drabba svenska tv-program bara för att de inte är tillverkade inom monopolet. Mm. P.O. Sundman, författare och centerpartist och riksdagsman, vad är din uppfattning här? Ser du några nackdelar eller svaghet eller brister i den utveckling som sker med så många program som finns tillgängliga? Ja, för att börja med att korrigera dig. Jag är inte riksdagsman längre. Och sen får jag be alla om ursäkt att jag förkyld och har en något rosslig röst. Men det kan vi inte göra någonting åt. Vi kan inte förneka att det finns i breda kretsar en viss oro inför den utveckling som följer på televisionens internationalisering. Att tv-programmen blir gränsöverskridande. Jag vet inte om den oron egentligen är motiverad. Jag delar Bengt Göranssons uppfattning att vi ska släppa programmen fria. Det som kan vara oroande, menar man, jag är inte övertygad om att det är korrekt, det är att de kommersiella programmen, de flesta som är gränsöverskridande är kommersiella, kommer att söka en bredare och bredare publik och därigenom välja mer och mer publikfriande program för att locka tittare. Tittarnas mängd är en förutsättning för reklamfinansieringen bland annat. Och det kan innebära också att vissa publikgrupper, ganska stora, så småningom föredrar de underhållande programmen ifrån de kommersiella kanalerna och därmed sviker eller lämnar vår egen television, vår nationella television, och de får färre och färre tittare. Det kan man betrakta som beklagligt, för det som skiljer i så hög grad våra nuvarande
television i Sverige ifrån det kommersiella, publikfriande företagen. Det är ju det att det finns ett avtal mellan Sveriges Radio och staten som säger att programutbudet inom televisionen ska vara sammansatt på ett visst sätt och helt enkelt ha en mycket viktig kulturell och kulturpolitisk uppgift. Och det kan, den situationen kan komma att den här gamla folkbildaridealet som har funnits med inom svensk och nordisk television sedan 20-talet. Hittar du inte de idealen i de här i kabel-tv-utbudet, tycker du? Ja, nu talar jag inte om min speciella oro. Jag känner mig inte så oroad. Men det finns många som gör det. Inte bara i Sverige och de nordiska länderna, utan till och med i de tyskspråkiga områden. Och det, man vill alltså ha kvar ett kvalitetspräglat tv-program av public service-karaktär. Och jag delar den uppfattningen att man bör ha det. Och det innebär att vi får förstärka resurserna inom svensk television för att möta denna påtryckning utifrån. Det skulle vara intressant att höra lite från tv-tittarna här på andra sidan om de också tycker det är viktigt att television är folkbildning eller om det viktigaste är att det är underhållning. Jag ställer frågan till dig då, till exempel. Vill du ha underhållning eller folkbildning när du tittar på tv? Jag vill ha underhållning. Och entydigt svar, vad säger du? Ja, jag vill också ha underhållning. Ja, jag med också. Det skulle också vara kul att veta om ni tycker att det är viktigt att programmen är svenska eller om det inte spelar någon roll om det är utländska eller svenska program. Ja, då fortsätter jag fråga dig då. Vill du ha svenska program eller spelar det ingen roll om de är utländska? Nej, det spelar ingen roll. Det går bra med båda. Jag tycker det är bra också att de är utländska. Speciellt utan text. De har lärt sig engelska ganska bra. Jag tycker inte det spelar någon stor roll. Och damerna på första bänk där. Vad säger ni? Ja, jag tittar hellre på svensk. Att det är svensk språk. Jag tänkte på de äldre damerna här. Vad säger ni? Mera svensk. Vad för något? Svenska eller utländska program? Jag kan titta på bägge två fast jag ena inte förstår. Jag tittar ändå. Men då ska det vara sport eller någonting så här. Det kan jag se på kabel-tv. Och andra, jag tittar nästan på nästan vad som helst om det inte är allt för grötigt förstås. Ja, här finns uppenbarligen generationsskillnader. Men Bo Strömstedt, tidningsman, är det här något av själva kärnfrågan när det gäller det framtida mediasamhället? Hur goda svenska tv-program gjorda för en svensk publik ska kunna hävda sig i den här enorma störtfloden av utländska tv-program som redan har vält in i våra gränser? Ja, det tycker jag är en väldigt viktig fråga. Jag tycker att både Bengt Göransson och Per-Olof Sundman har en alldeles för idealistisk syn på den svenska televisionen. Ett grundproblem är ju att Sveriges television sviker den svenska televisionen. Jag är alltså tidningsman och det är intressant att se att under de senaste decennierna så har tidningarna utvecklats mot större mångfald, rikedom, personlighet. Men både televisionen och radion också, där småbarnskvarten nu är bara 7 minuter, har blivit allt mer strömlinjeformade. Och en strömlinjeformning som dessutom anpassar den svenska televisionen till internationella schabloner. Det är inte bara så att man kan se Dallas överallt i världen dubbad till olika språk. Utan det uppstår också inhemska Dallas. Jag har ingenting emot varuhuset, jag tycker det är ganska kul med varuhuset. Men svensk är den ju inte. Det är svenska skådespelare som talar svenska, men alltihop, intrigen, personskildringen, hela dramaturgin är kalkerad framför allt på amerikanska mönster. Tyvärr inte engelska, utan amerikanska. Och det finns ingen anknytning till svensk tradition och inga svenska rötter. Och det tror jag är farligt, därför att internationalisering är naturligtvis på många sätt bra, men en sån här flack internationalisering skapar en sorts vilsenhet. Vad är det som är vårt eget? Har vi något eget? Ernst-Hugo Järegård sitter här. Och
Något av det bästa han har gjort på tv överhuvudtaget tycker jag var den här serien om skånska mördare. Varför var den så bra? Jo, därför att Ernst Hugo där återvände till sitt skånska språk och kände en vila i det. Och på så sätt fick hans spel övertoner och undertoner av alldeles speciellt slag. Jag tror att svenska människor tycker mycket om att läsa svenska böcker. Jag tror att de också vill se svenska tv-program. Och det sägs alltid om public service-televisionen att dess uppgift är att vårda den svenska egenarten. Jag tycker att Sveriges Television vanvårdar den svenska egenarten. Och Ernst Hugo Järregård, du inte bara är skådespelare i tv, du är också en entusiastisk tv-tittare. Ja, delar du Bo Strömstedts pessimistiska eller kritiska syn? Jag håller på här i en studio upp till nu och gör en tv-pjäs vd av Stig Larsson som jag tycker är modern och rolig och intressant. Det är ju underhållning för mig. Och så gick jag idag i korridoren. Och så gick jag och tittade på vad Sveriges Television håller på med nu. För man, det är så lätt att kritisera den. Då höll de på i studion upp till med Påsk av August Strindberg. De höll på att förbereda längre ner Den döende dandyn, alltså Nils Dardels liv. Och de höll på att repetera Vildanden av Ibsen. Och har till exempel, apropå svenskt, jag har väldigt svårt att säga att till exempel inte teateravdelningen har utvecklats kolossalt. Och jag går gärna med på det här med skånska mord, men det var faktiskt en idé från tv-cheferna. Det var inte min idé. Och jag går också gärna med på att Sverige är ett stort och rikt land där vi ska återföras till våra dialekter, till vår geografiska hjärtpunkt. Och det var, du har alldeles rätt i det här. Jag blir mjukare och behagligare med skånska. Men tyvärr, jag är anställd på Dramaten, där går ju inte att tala skånska. Ska vi också passa på att fråga då tv-chefen Sam Nilsson vad du själv säger om den här att Sveriges Television strömlinjeformas, anpassar sig till ett amerikanskt kulturmönster och glömmer bort svenskheten och det svenska särdragen i utbudet? Jag tycker Ernst Hugo ganska effektfullt har dementerat det här påståendet ifrån Bosse Strömstedt, men man kan aldrig diskutera de här frågorna. Självklart. Ja, det är det vi gör nu. Ja, men det jag vill komma tillbaka till är ju den grundläggande frågan som politikerna har varit inne på här. Och det är hur den svenska televisionen i den här mer konkurrensutsatta läget ska kunna verkligen med kraft hävda sin ställning. Det är inte konkurrensen om publiken i första hand som jag tycker är det spännande och intressanta. Det är bra att de här valmöjligheterna finns. Utan det är den kostnadsuppdrivande effekt som den här konkurrensen har. Vi krigar om olika programsorter, sportevenemang och sånt blir dyrare och dyrare. Och är det så att en del av de här kabelföretagen eller exempelvis TV3 köper upp viktiga matcher så blir det för en minoritet av människorna i samhället. Och för oss är det väldigt väsentligt att vi har de ekonomiska resurserna att kunna hävda dels den här svenska identiteten, den kulturella identiteten, också rädda sådana här stora publika evenemang så att hela den svenska publiken når den. Och det kommer att dröja långt in på 90-talet innan alla svenskar har tillgång till något annat än TV1 och TV2. Så det här, det är, för dig är det en fråga om pengar här. Vad du planerar för är mera pengar till Sveriges Television så blir allt frid och fröjd här. Nej, men vad som har hänt är ju faktiskt att televisionen sen tiden för färg-TVs införande i Sverige har ungefär i köpkraft 250 kronor per licens mindre att röra sig med. Strömstedt? Sam säger alltid pengar, och det är inte, men det är inte alls hela förklaringen. Vem som helst som kör runt i kabeln kan se att Sveriges Television allt mer liknar de internationella programmen. Jag tittade runt i lördags. På Sveriges TV kunde jag välja på ett popprogram och en film med Clint Eastwood. Sen tittade jag runt på alla kanalerna och det var ungefär samma atmosfär och stämning på alla utom på två, CNN som är ett nyhetsprogram och därför har en egen profil. Och det ryska programmet där det stod en tjock dam i guldlaméklänning med röd mun och sjöng sorgliga sånger och det kändes oerhört ryskt och identiteten var alldeles klar. Men på 10 kanaler var identiteten fullständigt densamma. Är det grått eller är det färgsprakande, den där identiteten? Ja, den är väldigt jämnstruken skulle jag säga. Det är en
Det är en sorts rättning mot en sorts mittlinje, en tv-normal som är oerhört tråkig och som gör att man stänger av och gör något annat istället. Lars Engqvist, socialdemokratisk tidningsman, vill du också som Bo Strömstedt slunga ett spjut mot tv-programmen i Kanal 1 och TV2? Ja, det skulle man möjligtvis kunna bidra, men frågan till Bosse tycker jag, vad gör man åt det då? Vad gör vi åt Sveriges Television ifall vi inte är nöjda med det? Därför att lösningar som presenteras till och från är då att föra in reklam i Sveriges Television, vilket jag tycker att man inte ska göra. Ska vi göra reklam så får den i så fall ligga utanför i en särskild kanal. Risken för framtiden är väl att det du nämner, Bosse, kommer att förstärkas. Om man släpper in reklam i television, i Sveriges Television, så kommer det inte bara i programutbud utan också i finansieringsform att se ut som de stora internationella satellitkanalerna. Men frågan är, vad gör vi? Om du nu, vad tänker du göra om du och tv-chefer skulle göra så att säga? Ja, Bo. Ja, jag har haft ganska länge idén att man skulle ha ett fristående reklamfinansierat TV3 vid sidan av Sveriges Television. Jag börjar undra om det finns personresurser och ekonomiska resurser för det. Och jag har börjat tro att, jag tycker som Lars Engqvist, att det vore galet att kasta in reklampengar i det här mastodontiska och förstenade och förvirrade företaget. Förvirrat bland annat därför att politikerna har hanterat det så virrigt genom många årtionden. Jag tror att man borde klyva det mitt itu och låta en kanal vara kvar som public service-kanal, kallad Sveriges Television, finansierad med licenser. Och sen sälja sändningsrätten för den andra kanalen till högstbjudande. Och göra ytterligare en kanal alltså som då ska vara finansierad med reklam. Möjligen med någon sorts förbindelse om samhälleliga och kulturella förpliktelser också. Sälj TV1 till högstbjudande. Gör TV2 till ett public service. Och pengarna man får för försäljning, måste man, de går till public service-kanalen. Ja. Ja, nu är det så att politikerna här kommer att alldeles strax få svara på det här förslaget ifrån Bo Strömstedt, va? Men först ska vi alltså titta på det som startade den förnyade tv-debatten i Sverige, nämligen kriget om de stora evenemangen. Och den här debatten kom igång när TV3, reklamfinansierat, gjorde entré i eten. Och när den svenska tv-publiken missade chansen att få se en efterlängtad tennismatch, finalen i Australian Open, med svenskt deltagande i finalen. Men det är inte kört ännu. Tre matchbollar. Det är inte över. Ja, Wilander vann. Ja, Wilander vann. Det var en femsättare, tror jag. Han vann i femte set. Det är alltså så att tv-landskapet i Sverige har förändrats i grund. Och det är tekniken som står för den förändringen. Politikerna har inte förändrat tv-landskapet. De lagar och förordningar som reglerar tv-sändningar i Sverige, de är fortfarande precis de samma, trots att alla kabel- och satellitkanaler har kommit in i landet. Och då är min fråga till Jan-Erik Wikström här först. Vilka är de viktigaste förändringar som du skulle vilja genomföra av de lagar som reglerar tv-sändningar i Sverige? Att möjliggöra för en tredje fristående tv-kanal att sända nationellt, att öppna för lokala eller regionala tv-program som kan komplettera den här tredje nationella kanalen. Att låta Sveriges Radio förbli licensfinansierat och understryka public service-ansvaret. Och möjligen också räkna med att på sikt Kanal 1 och TV2 får olika profileringar än de har fått just idag.
Och den där tredje kanalen skulle betalas med reklam? Det måste betalas med reklam. Jag ser ingen annan finansieringsmöjlighet än detta. Och jag tror också det är viktigt därför att vi ska inte se en utveckling där svenska företag ska behöva annonsera för att nå svenska konsumenter via utländska satellitprogram. Samma fråga till Hökmark då. Ska vi inte fråga först, förlåt mig Olle här, ja. Fråga Wikström också vad du tycker om Strömstedts idé att alltså klyva Sveriges Television, behålla en av kanalerna som allmän TV, public service och bjuda ut den andra kanalen till högstbjudande och reklamfinansierade. Ja, det är en originell tanke, men jag tror faktiskt att vi behöver tre kanaler. Men jag kan tänka mig en profilering som innebär att den ena av de två TV-kanalerna mera inriktar sig på smala program och kompletterar en bredare public service-kanal. Men jag tror att det skulle bli för lite faktiskt utrymme för smala program om man begränsade Sveriges Television till en enda kanal. Mm. Gunnar Hökmark då. Vilka förändringar vill du genomföra? En första viktig förändring är att förändra den utgångspunkten som vi idag har. Jag menar att den dominerande utgångspunkten ska vara att det är ett samhälle med fri debatt och där man vill ha en fri press också ska tillämpa de principerna på de viktigaste medierna. Och det leder med till att man ska ha så få begränsningar som möjligt. Konkret skulle det få genomslag att jag skulle vilja att man tar bort reklamförbudet när det gäller kabel-tv. Därigenom skulle man lösa en väldig potential för tv-skapande både lokalt och nationellt. Men sen samtidigt så tycker jag att, precis som Jan-Erik Wikström har pekat på, att man bör skapa förutsättningar för ett fristående nationellt tv-bolag vid sidan om Sveriges Television. Gärna se till att utreda och pröva möjligheten att också få igång en fjärde tv-kanal. Jag tror nämligen att det inte är så stort bekymmer att samla kunnigt folk och många människor som jobbar med kultur och samhällsdebatt. Utan det är snarare någonting som idag är begränsat av att vi har för få möjligheter att komma till tals med tittarna och med lyssnarna. Men den här tredje kanalen, den ska vara reklamfinansierad. Jag menar att det är en viktig sak att det är reklamfinansierat. Därför att därmed så ger man publiken en väldig makt över vilka program som ska sändas. Och då får man faktiskt en television som är i allmänhetens tjänst. En kort fråga här bara, Hökmark. Vill du alltså ha fri etableringsrätt? Att den som är intresserad ska kunna och har tillräckligt med pengar ska kunna sätta igång sändningar? Det ska inte finnas några restriktioner för det. Jag tycker man ska ha, så långt man kan komma av tekniska skäl, ska man ha en frihet. Ja, tekniska skälen är ju, har vi ju redovisat här. De är ju ganska omfattande. Vill du utan det som ni har redovisat här, det är ju en utveckling som faktiskt mer och mer minskar de tekniska hindren. När det gäller kabel-tv så har vi i praktiken inte längre några tekniska hinder. Och där menar jag, där kan man i princip ha någonting som man kan kalla fri etableringsrätt. Ingen statlig tillståndsgivning. Nej, men däremot, man ska givetvis ha vissa typer av regler. Man kan kalla det koncessionsförfarande, men det ska inte vara någonting baserat på något godtycke. Utan när det gäller rikssändande program då? Då får du ha någon typ av koncession eftersom du har begränsat utrymme när det gäller etersända program. Ja, då måste jag också fråga Jan-Erik Wikström om du också vill ha fri etableringsrätt i princip i alla fall. Nej, i televisionen finns det inte ett utrymme för en fri etableringsrätt, utan man måste ha ett koncessionsförfarande. På ljudradions område tror jag att vi har större möjligheter, och det har ju närradion visat. Men televisionen är fortfarande, där har vi ett begränsat utrymme, och det måste nog faktiskt staten reglera. Då ska vi gå oppositionslaget runt här och fråga Pius Sundman, också centerideologen, i denna fråga om vilka förändringar utav tv-lagstiftningen som du skulle vilja genomföra? Ja, jag tror inte det behövs så stora förändringar. Jag tror inte heller det behövs någon radikal omorganisation. Och Bo Strömstedts idé här med bara en tv-kanal inom som public service-företag, det skulle ju kräva en omorganisation som kan verka förlamande på företaget. Ideligen, minst en gång per decennium har ju tv-företaget på olika sätt tvingas omorganisera som nu tycker de ska få arbeta i fred utom. Det är riktigt att en tredje tv-kanal skulle kunna verka som en stimulerande konkurrensfaktor gentemot vårt företag i allmänhetens tjänst. Men jag vill gärna peka på att det finns ju redan den här konkurrensen ifrån
andra kanaler som vi har fått omvittnat från flera håll här. Det är möjligt att den konkurrensen kan ha erforderliga stimulerande effekter på medarbetarna. Det finns, man måste också hålla klart för oss att det är ju inte, vi kan inte säga till tv-företagen att så och så ska er programpolitik se ut. Inte ens styrelsen för tv-företaget kan egentligen läggas i själva programverksamheten. Koncernstyrelsen, moderbolagets styrelse, får inte syssla med den vara som produceras utan det företag som de är satta att vara styrelse över. Det är medarbetarna, programmakarna, som ytterst kan förändra innehållet i vår svenska television. Och så vitt jag förtolkar situationen rätt så står vi också inför ett generationsskifte när det gäller programmedarbetarna. Och de alla ganska jämnåriga kom till när det stod det när TV2 startade. Och det generationsskifte tror jag kan betyda mycket för att stimulera kreativiteten hos medarbetarna och få ett mera snärtigt och låt oss säga effektivt programutbud. Mm. När Christer och jag är borta, då blir det mera fart på debatterna. Ja, just. Det är möjligt. Men då ska vi se vid det här tillfället vad Bengt Göransson kan bidraga med i denna fråga. Kan du tänka dig då att bryta upp det monopol som Sveriges Television för tillfället har? Det vill säga att man ensam har rätt och koncession att sända via såna här marksändare. Intressantast tycker jag är att konstatera att vi har idag så pass många möjligheter att se rörlig bild att det som folk i allmänhet uppfattar som monopolet för Sveriges Television, det är redan upplöst. Men nu gällde frågan den här ensamrätten. Vill du ändra på den via lagstiftning, ja eller nej? Jag har sagt att det är nödvändigt och jag tvingas faktiskt där redovisa, eftersom vi har fått förslag från Strömstedt som vill dela på kanalerna och sälja ut den ena. Det har man prövat i Frankrike där man sålde den ena kanalen och inte lyckades få det pris man önskade och sedan la vissa regler för hur verksamheten skulle bedrivas och sen har konstaterat att de kan inte leva upp till villkoren. Det är alltså en situation ute i världen som är ganska komplicerad och förvirrad. Mm. För mig är det då viktigt att säga, vi måste idag se till att vår svenska nationella television kan fungera väl. Vi har ett mycket begränsat utrymme för en etablering därutöver. Det finns alltså inte något som kan vara fri etableringsrätt. Och på den punkten tycker jag det är viktigt att stå fast att det finns ingen anledning att kursa ut en tredje koncession till privat spekulation. Mm. Så svaret på frågan är alltså att så länge Bengt Göransson har något att säga till om, så kommer det bara så finnas, kommer det inte att bli någon privat spekulation i tv-reklamförsäljning på en tredje kanal. Det, då kommer det alltså bara vara ett företag som har rätten, den statliga koncessionen, att sända etertelevision. Vilken organisation man i framtiden kan ha på televisionen, på etersänd television, det vill jag inte uttala mig om. Därför att det är ju inte alldeles givet att man i framtiden har exakt samma organisation. Vi har ju haft, vilket P.O. Sundman berättade, ett antal omorganisationer och koncessioner kan delas ut på många sätt. Jag satt häromdagen i ett samtal med Ingemar Eliasson från Folkpartiet och han använde när han talade om denna koncession ordet förläning. Det finns dokumenterat i Veckans Affär. Och om man alltså betraktar koncessionsgivningen som en förläning från koncessionsgivaren, då ska man inte snacka om att det är den fria etableringsrätten. Mm. Nej, men det viktiga för oss här ikväll är ju då att klarlägga de betydande politiska skillnader. Bengt Göransson och socialdemokratin vill inte ändra på lagstiftningen, ensamrätten. De borgerliga i varierad grad är beredda att släppa in ett fristående bolag som får via reklam sända television med reklam också ha tillstånd att sända etertelevision. Jag måste fråga Bengt Göransson också, kan du tänka dig reklam i tv i någon form eller på några villkor? Jag har varit mycket noga med att alltid betona att vår svenska television, vår nationella television, vårt public service-företag till varje pris bör hållas utanför reklamfinansiering. Det är det som för mig har varit viktigt. Eftersom vi därutöver har mycket begränsad tillgång
så har jag svårt att ställa upp på ett förläningsresonemang där något privat företag såsom förläning ska få rätten att uppbära reklamintäkter. Det tycker jag faktiskt är lite stötande som princip. Är regeringen helt enig i denna fråga? Jag tror att regeringen är enig i den frågan. Jag du tror, säger du? Ja, eftersom i den formen har inte... Vi har ett kongressbeslut i vårt parti som innebär att vi säger nej till reklam i svensk television och där vi avvisar tankar på en privat ägd tredje kanal. Lars så sägs det, så är det. Vi måste då också fråga Lars Engqvist, också socialdemokratisk pressman. Mm. Den här enigheten, är det en alldeles riktig beskrivning över tillståndet i socialdemokratin i denna fråga? Ja, det beror på om jag ska tolka Bengt. Jag vet inte hur man tänker i regeringen, och, så det kan jag inte uttala mig om. Socialdemokraternas partikongress fattade det beslut som Bengt redovisade. Däremot är vi nog ganska många socialdemokrater som har en lite annorlunda syn. Jag delar Bengts uppfattning i en viktig fråga, och det är många här överens om, nämligen att vi ska i den här mycket turbulenta situationen där vi nu kommer att ha en rad olika program att tillgå. I den situationen så är det viktigt att vi bevarar, eller slår vakt om värden som är viktiga. Att vi har ett företag som är licensfinansierat och som inte har reklam. Det är viktigt. Och det kanske är inte de viktigaste sakerna. Just nu kanske inte tänker på det, men jag är övertygad att om 10 år så kommer vi att notera att det är skönt att ha någon reklamfri sfär. Någonstans där jag faktiskt kan välja bort reklamen. Så att detta vill jag se utan att få reklam. Det som skiljer mig och Bengt, eller mig och Socialdemokratiska partikongressen kanske ska säga för att visa att Bengt ju inte är ensam, det är att jag därutöver kan tänka mig att öppna en från Sveriges Radio fristående kanal som får finansiera sig hur man vill egentligen, men det blir ju då med reklam. Och mitt motiv för det är att, och det är ungefär som Jan-Erik Wikström, det är alltså det, om det finns utrymme på den svenska reklammarknaden för att avsätta 800 miljoner eller vad man nu räknar med för reklam till svensk publik, så varför inte se till så att man tar in den till en svensk tv-station? Jag vill inte ha den i Sveriges Radio, därför kan jag tänka mig att öppna en vid sidan om. Och det man varit rädd ifrån socialdemokratiskt håll, det är ju att denna kanal blir någon sorts propagandakanal för något intresse som man inte kan påverka. Några starka kapitalägare som kommer att dominera programmen. Någon sorts propagandakanal eller liknande. Det är klart att den risken finns alltid. Men jag tror man ska tänka på att idag har inte televisionen den roll som den hade när man var ett egentligt monopol. Och mycket av den politiska debatten utgår ju från att vi har en tv som var som tv var på 60-talet. Det vill säga att att alla tittar på samma program. Vad vi vet nu det är ju att alla tittar på olika program. Vi tittar mer på tv, 25 minuter mer på tv, men vi tittar på olika program. Mm. Vi behöver inte vara så rädda för att få ytterligare en svensk tv-station. Men vi kan ta chansen att diskutera vem som ska äga den. Och vilka olika intressen ska finnas med. Det tycker jag man ska ställa ganska höga krav. Ja, vi kan inte låta ett eller annat ordet nu. Ja, förlåt mig. Ja, först en kommentar till Bengt Göransson att den här franska utförsäljningen av kanalen, den har ju med vissa mått mätt varit oerhört lyckosam. De slår ut den andra kanalen, public service-kanalen, och de har lyckats dra in, höjt sina reklaminkomster som låg på 1,5 miljard franska franc, lika mycket som i svenska kronor, på public service-tiden, och nu är de uppe i 4 miljarder, så att de är nog väldigt nöjda, och i alla mediekretsar så säger man att det här är en stor succé, privatiseringen av TFF. Men egentligen så begärde jag ordet därför att jag måste få be Gunnar Hökmark att precisera om, för mig är det här en nyhet då, att vad Moderaterna vill åstadkomma det tillstånd som mig vetligen endast finns i Italien, nämligen totalt fri etableringstillstånd. Och där håller man just nu på att förbereda en lagstiftning som ska strama åt det hela. Där släpper man ju loss allt i ett domstolsutslag och alla sände till höger och vänster och störde varandra med frekvenser. Det var ingen ordning alls. Och till Italien så tycker man nu att det har gått för långt. Va? Och vi stramar åt det. Är det verkligen det som Moderaterna vill se i Sverige? Ja, Gunnar. Nej, utan vad jag sa är att när det gäller kabel-tv så har vi den situationen att vi kan
i princip ha en fri etableringsrätt. När det gäller den etersända tvn så måste man givetvis ha ett annat tillståndsförfarande eftersom man har en begränsning. Men där bör man ju se till att man har konstruktionsförfarande som är så fritt och öppet som möjligt. Får jag bara säga en sak ytterligare apropå Bengt Göransson. Att jag blir upphör aldrig att förvåna mig över hur man från viss socialdemokratiskt håll argumenterar emot tanken på att man ska ha fria och oberoende media vid sidan om Sveriges TV. Bengt Göransson nämner att det är privat spekulation, eller han säger att det finns tillräckligt med kanal och program som det är, ungefär som en brukspatron. Men det var faktiskt precis på det här viset som många argumenterade mot en fri press på den tiden då vi såg vår moderna tidningsstruktur växa fram. Bengt Göransson, kort replik. Nej, Gunnar Hökmark. Någon brukspatron är jag faktiskt inte. Jag tillåter mig däremot att tala om att om det handlar om en kanal till som man ska ge koncession på, så tycker jag att det kan vara anständigt att påpeka att den koncessionen i så fall inte ska ges till en enskild spekulant. Jag tycker att det kan finnas anledning att få hävda det. Vem ska ha den i så fall då? Om det inte är privata intressen eller privata spekulanter som du säger, vem ska i så fall ha denna? För närvarande har vi det allra största bekymret med att se till att skapa uppslutning kring att slå vakt om Sveriges Television. Men du svarar. Jag kunde inte konstatera på i årets riksdag att Centerpartiet vill inte ha några licenspengar, någon licenshöjning till Sveriges Television. Och det är viktigt att vi faktiskt hjälps åt att klara den. Det är den allra viktigaste. Men nu var frågan, vem enligt din uppfattning ska i så fall ha rätten till en tredje kanal? De som nu förordar en sådan kanal får naturligtvis argumentera för de lösningar de vill ha. Men när Gunnar Hökmark talar om en tredje kanal som om den i själva verket kunde etableras fritt av ett stort antal människor, då förbehåller jag mig rätten att påpeka att så är inte fallet. Mm. Och du själv har ingen uppfattning med andra ord? Jag ser det som min viktigaste uppgift att se till att Sveriges Television kan fungera i framtiden. Inte som den viktigaste politiska uppgiften att etablera nya kanaler. Det viktigaste för regering och riksdag är att se till att de nationella public service-kanalerna kan fungera. Vi ska titta lite på reklamfrågan i den vanliga televisionen, den som fanns innan satelliterna kom, den som ni tittar på nu. Där finns som bekant ingen kommersiell reklam. Däremot så produceras det tv-reklam i Sverige bara mer och mer faktiskt. Reklambranschen är rustad för massproduktion av reklamfilm i tv om den dagen skulle komma då reklam inte längre är förbjuden. Det här är ett finskt öl. Ett öl som i Finland marknadsförs enbart med hjälp av tv-reklam. Men det var ett svenskt företag som fick uppdraget att producera den senaste tv-reklamen för det finska ölet. Beställaren ville att filmen skulle utspelas i forntida miljö. Naturen skulle vara exotisk, farorna många och hjälten oövervinnlig. Reklamfilmen skulle vara dramatisk, vacker, spännande, tydlig och givetvis säljande. Allt på 40 sekunder. Det är väldigt svårt på 40 sekunder, men en sån stämning, det är stämningen man vill förmedla. Det finns ju vissa, ska jag säga, klischéer då, som är väldigt tacksamma att använda, som direkt skapar en viss stämning, som rök. Röken är konstgjord. All rök är konstgjord, givetvis. Den här stenen som faller ner är ju ett stort fregolitblock då. Men med hjälp av ljudeffekter och klippning då, så får man ju det väldigt starkt visuellt då. Som i all film så är filmmusiken väldigt viktig, speciellt i reklamfilm. När man har så kort tid på sig så måste man snabbt skapa en stämning. Så att färgskalan i Riddaren då är en tydlig koppling till etiketten. Det är ju ingenting som man tittar och märker, men det går ju in ändå. Sånt känner man ju liksom, att den stämningen finns kvar efteråt. Och sen ska stämningen sälja en produkt? Ja, det viktigaste av allt är att filmen säljer produkten givetvis. Reklam-tv-branschen i Sverige idag är liten. 4-5 företag med ett fåtal anställda gör merparten av de 300 reklamfilmerna som produceras varje år. I Finland görs 2000 reklamfilmer om året. Och skillnaden beror naturligtvis på att Finland har reklam i tv, vilket inte Sverige har.
Men det finns en beredskap i Sverige för att börja producera tv-reklam på löpande band. 25 bolag har kunskapen och tekniken och det är bara uppdragen som fattas. Så i väntan på dem får svenska reklam-tv-producenter istället nöja sig med uppdrag från utlandet. Och resultatet? Ja, den svenskproducerade filmen som skulle sälja finskt öl i finsk tv blev på det här sättet. Såna här inslag hittar ni normalt inte i Sveriges televisionssändningar, men väl i många av de andra programmen som finns då via kabel. Och Annie Vegelius från TV3, ert projekt bygger ju på att det är annonsörer som betalar verksamheten. Ni har principen att 6 minuter per timme får maximalt vara reklam. Hur mycket säljer ni i verkligheten? Vi säljer mer än vad vi förväntade oss, men inte tillräckligt mycket. Hur mycket säljer ni då? Ja, om man tittar nu de senaste veckorna så har vi väl sålt någonstans mellan 30-50% av vad vi kan sälja varje dag. Det är alltså ett par minuter i timmen det ungefär? Ja, just det. Går ni med vinst eller förlust? Nej, vi går ju inte med vinst ännu naturligtvis. Vi har ju ett par år på oss att gå med vinst. Och vi har ju avsatt en hel del pengar för att kunna ha den uthålligheten då som vi har. Så målsättningen är att ni ska vara en vinstgivande rörelse om 2 år? 3-4 år någonstans där. Det tar så lång tid menar du? Det gör det säkerligen, ja. Och finansiären här då, Kinnevik, och finansmannen Jan Stenbeck är beredd att vänta så länge för att få tillbaks insatsen på sina pengar så att säga? Ja. Marianne Reuterskiöld i Marknadsförbundet. I de länder där det har funnits tv-reklam lång tid, är det lönsamt att sälja reklamtid i tv? Ja, samtliga nationella europeiska tv-företag har god lönsamhet. Det kan finnas vissa problem med de här satellitkanalerna som har en komplicerad spridning. Men i övrigt, samtliga europeiska företag gör bra affärer. Ökar tv-reklamen hela tiden i de länderna? Intäkterna ökar, men också bruttonationalprodukten ökar ju, så att det är en stabil finansieringskälla. Ja, men det är inte så att mängden reklam per sändningstimme ökar, utan det är priset per reklamminut som går upp hela tiden? Inte mer än övriga. Det är inflationen som gör att det ökar, och sen lite, det är väldigt olika situationer i olika länder. Det här är ju en hyperkänslig bransch som hela tiden gör förändringar. Vi har vissa länder som har för lite tv-tid, och de har då sett att de fått in för lite pengar och man har då ökat tv-tiden. Andra har lagt om programmen, tv-reklamsändningarna, och men ingen gör dåliga affärer. Alltså de tv-bolag som säljer ut reklamtid i sina sändningar, de har ingen problem att få köpare? Nej. Vad är den största nackdelen, anser du då, som vd i Marknadsförbundet, för svenska potentiella annonsörer att de inte kan göra tv-reklam i Sverige? Det har skadat svenska marknadsandelar, det har skadat svenska arbetstillfällen, och likaså gäller ju industristrukturen. Ja, men hur kan det ha gjort det? Det är ju ingen annan som gör reklam i Sverige heller. Jo, det börjar bli ganska många. Vi har nu en 500-600 000 hushåll som flödas i tätortsområdena, som då får se reklam i tv för utländska produkter. Men där, och ser vi där lite kan ju svenska tillverkare också göra reklam i kabelnäten på de satellitsända programmen. Ja, men se till exempel KF-situation.
De säljer bara i Sverige. Det är ingen lönsamhet för dem att, sända och köpa reklam i något annat. Och de har redan svaga varumärken. De urholkas, och ser vi situationen 1990 där 1 miljon hushåll nås av reklam för utländska varor, så kommer deras varumärke att urholkas ännu mer. Det är ju ingen önskvärd situation för svenska företag. Man skapar en situation som är den sämsta möjliga för just svenska företag. Och det är ju väldigt konstigt. Alltså vad du säger är att den största nackdelen är att bristen på eller frånvaron av tv-reklam i Sverige diskriminerar tillverkare av svenska konsumtionsvaror som säljer bara i Sverige. Det är de som drabbas värst av att man inte får göra reklam i svensk tv. Nej, det är också så att vi i Sverige är duktiga industrialister. Vi har lyckats bilda väldigt många stora multinationella företag. Men de blir i allmänhet inom de stora konjunkturberoende tunga industrierna. När ett svenskt företag, Vasabröd, Gevalia, Ahlgrens och så vidare ska expandera över gränserna, då klarar man inte det här eftersom alla andra länder har reklam i tv som första medium, medan man inte har haft det i Sverige. Och då blir det så att man blir uppköpt av utländska moderbolag. Och det kan ju inte vara till fördel för svenska arbetstillfällen eller svenska märkesvaror. Får jag vända mig då till vår publik här ikväll? Och jag vill fråga er vilken uppfattning ni har i denna tv-reklamfråga. Är ni för tv-reklam i den nationella televisionen, talar vi om? För att reklam finns ju redan i det kabel-tv-utbud ni tittar på. Utan om ni är för reklam i den svenska televisionen, i Sveriges televisionssändningar helt enkelt. Om ni tycker att det vore bra, så får ni räcka upp handen nu. Ja, det är ganska få av er med andra ord. Det är en klar minoritet i den här församlingen i alla fall som... Mattias, du vill säga någonting. Jag tycker att en sak som vi har missat i den här debatten som är väldigt, väldigt viktigt. Ni visar upp de här kabelföretagen som finns här. Men en sak ska ni veta, det finns bara ett skandinaviskt, och det är TV3. Och de gör ett väldigt bra jobb. Och samtidigt nu ska jag också säga att Bengt Göransson har lagt fram ett lagförslag som ska hindra reklam i TV. Han vill absolut döda TV3. Han vill stoppa marknaden, även få bekostnad på svenska arbetstillfällen. Även få bekostnaden att de inte kan konkurrera med andra utländska företag på samma sätt i och med den här nya lagförslagen som kommer att komma ikapp. Därför de är livrädda för den här nya Astra-satelliten som TV3 och Premiere kommer att gå över på. Och det kommer bli ett stort... Och det är inte riktigt sanningen jag sitter och säger här, Bengt Göransson. Det är nästan halvlögn. Så jag blir nästan upprörd när jag hör det. Ja, Bengt Göransson, du har replikmöjlighet omedelbart. Ja, det är bra. Det är så att det lagförslag som var förberett lades inte fram, därför att i den formen fick en mycket hård kritik. Och då såg jag ingen anledning att ta fram det. Jag tyckte å andra sidan att vi behövde ha vissa regler för hur program får sändas vidare i kabel. Och det är faktiskt inte bara Sverige som har sådana regler. Vi håller nu på med ett arbete inom Europarådet och diskuterar vilka regler man ska ha. Och då visade det sig att några länder som har kommersiell television, de är mycket stränga i fråga om vilka regler man ska ha för att vidare sända reklam. Därför de vill skydda sina egna nationella reklamfinansierade företag. Sådana behov har inte vi. Men det är ju bara en täckmantel från... Nej, det är ingen täckmantel. Säg inte som det. Nej, du säger inte som det, därför att du vill ha att Sveriges Radio ska... Det är samma sak som när det är Statens Nyheter på en tidning som kommer morgon, och sen kommer Statens Nyheter i reprisen på eftermiddag. Du finns inte några friheter. Människor har tid att välja. Du kommer att döda svensk näringsliv. Du kommer att ta bort initiativförmåga för svenska folk. Du kommer att förstöra. Människor mår inte bra att ha bara ett bolag. Och vad vi sitter och pratar om är väl friheten för oss människor som vill välja vad vi vill se. Jag vill se TV3, någon annan vill se Sveriges Radio, låt oss välja. Men ta inte bort våra valmöjligheter. Sen kan folk sitta och diskutera om man vill köpa Saab eller Volvo, det är väl en annan sak. Men låt människor få välja, och döda inte genom att ta bort reklam i det här lagförslaget som jag vet ligger och väntar i busken någonstans. Precis som Radio Nord gjorde, och sån också att inte skulle göra folk... Folk får självfallet välja vad de vill titta på, det tycker jag är viktigt att de kan göra. Men det jag konstaterat är att reklamfinansieringen dels påverkar programmen, det säger Bo Strömstedt. Jag läser i Svensk Idrott nummer 388.
Jo, du, jag tyckte du sa att det var ett utslätat utbud. Att det var i ett Sveriges utbud. Radio? Ja, ja, i Sveriges Radio. Totalt sa du att kanalerna var lika varandra. Även Sveriges Televisions ja, båda kanaler. Även de påverkas av den situation, den starka kommersiella prägling som finns. I Svensk Idrott nummer 3 år så skriver Thomas Söderberg om OS i Calgary och konstaterar att den kommersiella televisionen i själva verket möjliggör för Eddie the Eagle att bli stjärna. Därför att han är underhållande. Han skriver en ledarartikel och säger: här hotas idrottens själ. Det finns faktiskt anledning att fundera över det. Och då kan man naturligtvis, det är respektabelt när du talar om att företag av näringspolitiska skäl så kan de vara hotade, självfallet. Men det intressanta för oss är faktiskt att se till att tv-tittarnas intressen tillgodoses. Och det tycker jag är det allra viktigaste. Bo Strömstedt, helt kort, varsågod. Ja, jag skulle vilja ställa en fråga till Sam Nilsson och Bengt Göransson. Var går gränsen mellan reklam och sponsring? Och hur mycket sponsring förekommer inom Sveriges Television? Sam Nilsson, var går gränsen? Ja, för det första så ska man komma ihåg att sponsring är väldigt vanlig företeelse i hela samhället idag. Både den privata och på den statliga sidan så blir det mer och mer vanligt att man sponsrar olika kulturföreställningar och liknande. Och skulle inte vi ha rätt att i ett sånt här sponsrarklimat sända ifrån olika evenemang, så skulle vi bli förhindrade att göra väldigt mycket program. Det förekommer alltså. Så verkligheten, det förekommer och i ganska betydande omfattning kanske också? Ja, det kommer att förekomma i större och större utsträckning. Men jag antar att sponsring är en ganska konjunkturbetonad historia. Därför är det ingenting att bygga upp sin ekonomi på varaktigt. Men det betyder alltså, sponsring betyder att det är någon annan än Sveriges Television som betalar delar av kostnaden för programmet, så att säga. Det är vad det innebär helt enkelt. Det är någon annan intressent. Det förekommer ibland, ja. Vad tycker Bengt Göransson om det här då? Det finns just nu ett arbete inom radionämnden där man diskuterar det här. Men jag tycker inte att sponsringsfrågan är så allvarlig som man i allmänhet i debatten framställer den. Därför den avgörande skillnaden mellan reklamfinansiering och sponsring är att när ett evenemang har fått stöd från något håll, så har fortfarande Sveriges Television full redaktionell frihet att avgöra om man ska sända det programmet eller ej. Har man reklamfinansiering är man skyldig att göra sådana program till vilka man kan sälja annonser. Det är en avgörande skillnad faktiskt. Annie Wegelius, har ni sponsrade program i TV3? Nej. Varför inte det? Därför att vi finansierar våra sändningar med hjälp av reklam. Och om ni hade sponsrade program så skulle ni inte få några reklamköpare? Nej, det är inte det, utan det är ju en medveten policy också att sponsrad television är oftast ingen bra television, utan vi föredrar att hålla våra program fria från sponsring och därmed ha en redaktionell integritet på det viset. Anser ni att ni har högre integritet i det här sammanhanget än vad allmän televisionen har då? Ja, den jämförelsen kan man väl inte göra, men vi har en högre integritet än sponsrade program, det skulle jag vilja säga. Får jag vända mig till hela panelen och ställa frågan då, som jag gjorde nyligen till publiken. Hur många av er som sitter här ikväll kan acceptera eller vill se reklam i den nationella televisionen? Jag kommer med en replik. Ja, vi måste frågan är fel ställd egentligen. Ja, men nu är den ställd som den är ställd, och nu vill vi veta här vilka i panelen, precis som samma fråga som vi ställde till publiken, som kan acceptera reklam i den nationella svenska televisionen. Menar ni då Sveriges Television? Ja. Är det Sveriges Television, alltså kanal? Nej, eller ett annat nationellt. Eller en tredje kanal. Eller en tredje kanal. Ja, just det. I den nationella marksändande televisionen, över eten helt enkelt. Hur många kan acceptera reklam där då, i denna panel? Jaha, här blåser starkare reklamvindar än bland tittarna, det är i alla fall helt tydligt. Ja, men ni frågar oss om vi accepterar med dem om de vill ha det. Det är en viss nyans i det, trots allt. Jo, det finns nyanser där. Det här var om man kunde acceptera den, och då fann vi 3 i panelen som inte kunde acceptera den. Karin Stenström, Ernst-Hugo Järegård och Bengt Göransson. Ja, för jag säga att, men jag tror att det är ju väldigt viktigt att göra klart för sig att en del kan acceptera reklam i Sveriges Television. Jag tror att Sam Nilsson kan tänka sig det som en inkomstförstärkning. Det tror jag vore att förstöra Sveriges Television.
Jag tror att det då skulle vi på något sätt få en samhälleligt kontrollerad, licensfinansierad reklam-tv. Och vi skulle alltså baka ihop allt ont i ett. Och jag tror att därför ska man hålla reklamen borta. Och när du ställer frågan om man kan acceptera reklam, så kan jag bara acceptera det ifall den hålls borta från Sveriges Television. Och i så fall finansiera en tredje kanal som konkurrerar med televisionen. Mm. Jag tror att det är inte ja eller nej till reklamen som är viktigast, utan det är vilka företag ska sända tv i framtiden från marken i Sverige. Men Lars, din egen tidning har reklam och dessutom prenumerationspriser. Ja visst. Och det är ju inte så, vilket jag ska kanske bemöta Bosse Strömstedt. Alltså situationen eller pressen är ju ingenting att sträva efter egentligen. När det gäller pressen så har vi monopolsituationer i de flesta delarna av landet. Helt enkelt därför att tidningarna har gjorts nästan helt beroende utav annonsmarknaden. Och det är ju bara genom ett ganska fylligt pressstöd som vi har håller igång en viss konkurrens runt om. Vi har många tidningar i Stockholm. Det finns alltså en konkurrens här och var. Men på de flesta delar av landet så är det ju entidningsföretag som dominerar marknaden. Och det beror ju på att tidningsmarknaden egentligen har varit totalt beroende av annonsmarknaden. Och jag vill inte ha en television som helt och hållet är beroende av annons- eller reklammarknaden. Och jag vill inte heller att vi ska förflytta Sveriges Television, alltså de två kanalerna, till marknaden på det sättet. Däremot kan jag alltså tänka mig, och till och med för att man öppnar en särskild reklam-tv i Sverige. Mm. Men det är en annan sak. Då har vi garanterat oss om att vi får behålla de två kanalerna intakta. Tack för det. Vi kan ju då konstatera under alla omständigheter att Sveriges Television befinner sig i ett alldeles nytt konkurrensläge. Det har vi sett flera exempel på. Och i kampen om publiken har företaget utlovat att höja kvaliteten på tv-programmen, att i större utsträckning släppa in fristående programmakare och samtidigt skära ner den egna personalen. 300 tjänster, drygt 10% av personalen, ska bort från tv fram till år 1990. Och vi ska nu titta in bakom tv-husets kulisser för att se hur målsättningarna förverkligas. Om du kunde få en bra bild på båda två, får passa med... Ja, du kan inte undvika postbilen, men ska den kanske vara mera höger? Ja. I Studio 1 arbetar man just nu med Påsk av August Strindberg i regi av Bengt Lagerqvist. Alltså... PO:s kamera, va? Och det TV-teater hör till de mest uppskattade programmen, men också till de dyraste. Den här uppsättningen har en budget på 1 miljon kronor. Sveriges Television vill öka produktionen av TV-teater och annan så kallad tung produktion. Och för att få råd med det så ska TV-personalen minskas med ytterligare 300 anställda. Okej, pass på då, tystnad. Stämningen är också lite dämpad när TV:s producentförening samtidigt har kallat till möte på ett annat ställe i huset. För de kärleksbrev vi får ifrån företaget, det är... kan inte sluta. Producenter behövs inte. Ett växande problem är att TV-personalen börjar bli ett allt mer medelålders sällskap. Bland producenterna är medelåldern idag 50 år. En producent är under 30, 16 är under 40 år och de flesta andra, drygt 200 producenter, är mellan 40 och 50 år. I en intern utredning från Sveriges Radios ledning påpekas också vilka problem det innebär för företaget att konkurrera med nya kanaler som är riktade till en ungdomlig publik när Sveriges TV:s producenter idag i genomsnitt är 50 år gamla. Den här utvecklingen kan delvis förklaras med att rekryteringen till företaget ofta har skett stötvis, som när TV2 byggdes upp för 20 år sedan, då man anställde mycket folk i ungefär samma ålder, strax över 30 år. Sen kan man säga att det andra problemet då som gör att det har blivit så här, det är ju att man från koncernens sida inte tidigare har uppmärksammat riskerna för att anställa folk som är i precis samma ålder, har precis samma bakgrund, precis samma intressen och som successivt åldras lika mycket naturligtvis. Man hade naturligtvis under de här 20 åren som nu snart har förflutit sedan man startade TV2 kunnat mer systematiskt angripa det. Det har vi inte gjort.
De senaste åren har också antalet anställda på tv minskat med nära 600 personer. Också det har lett till att medelåldern här har ökat. Det är de, framförallt de yngre som rör på sig, de äldre stannar kvar. Är det så att de man kan locka med att sluta i tv-bolaget och ta andra jobb, de har redan slutat de senaste åren? Ja, det vet man ju alla företag. Vi har ju haft kontakter med en mängd industriföretag som har genomfört det här. Sandvik, Bofors, Atlas Copco med flera. Och det är ju en allmänt känd erfarenhet att de stora neddragningarna, de gör man under de första åren. Det är då man hittar sådana som är villiga att byta jobb, att sluta vid företaget, att starta egna företag. Och nu ska ytterligare 300 bort alltså. Ja, fram till 92. Det innebär i princip att man har hållit på och jobbat med personalneddragningar under en 10-årsperiod. Och det är extremt mycket. Ja, Sam Nilsson, är krisen vid Sveriges Television en följd av den yttre konkurrens som har kommit på senare år? Eller skulle den här krisen ha kommit i alla fall? Jag tycker inte man ska använda begreppet kris. Vi har problem. Men de är vi på i färd med att lösa. Men det är klart att problemen har ökat därför att vi har fått en allt mindre och mindre andel pengar. Skulle vi så att säga ligga på den nivå som televisionen låg på 1971 när färg-tv infördes i det här landet, då skulle mottagaravgifterna i princip ha varit något mer än 200 kronor högre. Det är alltså ett rätt stort belopp som har fallit bort för televisionen. Vi har också sett om man gör en europeisk jämförelse att Sveriges Television är det tv-bolag i hela Europa som har fått så att säga, en relativ försämring, en hela 10% försämring sedan 1981. Medan exempelvis tv inom BBC har fått en ökning med ungefär 46%. Och även de nordiska länderna ligger på en ökning i köpkraft på mellan 16% och 12%. Trots det här så har vi alltså kunnat, genom att vi har genomfört en väldigt kraftig rationalisering, trimning av företaget. I den första etappen frigjorde vi i runt tal 250 miljoner för den direkta programverksamheten och i nästa etapp tar vi nu 95 miljoner till. Det är vårt sätt att möta det och det kommer vi att klara av. Så att du tycker att du har fria händer att lösa de här problemen som du föredrar att kalla det snarare en kris? Ja, jag tycker man ska vara försiktig med begreppet kris. Vi har fått alltså en planläggningsnivå ifrån statsmakternas sida och tyvärr inget löfte om att få någon mer pengar. Och då tvingas vi naturligtvis göra det bästa av den här situationen. Men man måste ha det här i minnet, den ekonomiska situationen, verkligheten hur den ser ut. Och det är klart i ett läge när konkurrensen får de här effekterna, kostnadsuppdrivande effekterna framförallt, så är det väsentligt om vi ska ha en slagkraftig nationell television i det här landet att vi får i varje fall en nivå som ligger där vi var 1971 när färg-tv startade. Men kan man uppnå det genom de rationaliseringar som pågår nu? Nej, jag menar att vi kan hjälpa till och det gör vi så gott vi kan. Vi ska ta ytterligare 95 miljoner utöver de 250 som vi frigör från fasta kostnader till rörliga kostnader. Då kan vi medverka till att öka sändningstiden, att stärka den kvalitativa produktionen och mycket, mycket annat. Det är så att säga det arbete som pågår och som är naturligtvis ett arbetsamt arbete. Men vi måste också, och det tycker jag är rätt intressant i alla fall ikväll när man lyssnar till den här diskussionen, politikerna inser att de har ett ansvar för den nationella televisionen och den nationella kulturen. Vi måste alltså, riksdagen måste anslå mer pengar till Sveriges Television för att programmen ska kunna bli så bra som du tycker att de ska. Ja, då måste vi lösa våra finansieringsfrågor. För det är en orimlighet, menar jag, med en ambitiös riksradio, en växande lokalradio och en television i en mycket utsatt konkurrenssituation att tro att man kan lösa de här frågorna utan att tillföra oss några nya medel. Mm. Jag vill fråga Ernst-Hugo Järegård, du har ju genom årens lopp arbetat väldigt mycket med Sveriges Television. Jag satt och tänkte, jag tror jag är den som har arbetat mest av alla svenska skådespelare. Jag tror jag har gjort ett par hundra program. Mm. Det var någon som ifrågasatte sig i morse varför jag var här ikväll. Och skulle inte skådespelare som gjort ett par hundra program kunna ställa upp så tycker jag det var egendomligt. Du är välkommen här som du har märkt. Tack. Men frågan till dig är så här, hur märker du som har då denna långa erfarenhet av problemen eller krisen vid företaget?
hur jag märker det framför allt på arbetsglädjen. Och Sveriges Television består ju liksom inte bara av producenter och liknande, utan det är folket som sådant. De här kameramännen, de studiomännen, här har vi resurser som är oändliga. Svensk film, det här kan låta parentetiskt, men det är oerhört viktigt. Svensk film har byggt i stor utsträckning på några regissörer, men framförallt på en fantastisk personal. Svensk teater har byggt på några regissörer, några skådespelare och en god personal. Sveriges Television har, bortsett från hur många reklamdrivna tv ni vill driva, så har det personella resurser som saknas. Här har ni toppen människor arbetande och det finns gyllene ögonblick man upplever. Många ställer en fråga, vilket är roligast, tv eller att ha levande publik? Den levande publiken är de här teknikerna som är bättre än flertalet regissörer. Och de har gripits av en förlamning inför den här krisen, allra mest utifrån. Så man måste, och man måste förstå dem. Deras arbeten känns hotade, etc. etc. Och det är väl den största krisen är arbetsglädjen, som den var på Dramaten för några år sedan. Och sen fick vi kanske en chef från televisionen. Han måste ju inte vara dålig bara för han kommer från televisionen. Han har ju lyckats rädda Dramaten. Tycker du att programmen har blivit annorlunda, bättre eller sämre här då? Ja, som sagt, jag tycker nog att det är svårt att säga. Det går ju från tid till tid. Men det är de här smala svenska programmen vi ska vara oerhört angelägna om. Naturligtvis sitter jag med ungdomar som ni som säger till mig... Jag kommer, för jag är gammal, kanske konservativ i allmänhet, hela mitt sätt att vara. Så säger jag, det är ju bara skit på tv. Så säger min son, ja men titta pappa. Här har du en intressant musiker, här har du ett intressant kulturprogram. Var vänlig att titta på det. Och han väcker mitt gehör. På samma sätt som vi åldringar. Har vi ungdomar hemma i huset som spelar popmusik. Det tar ett par timmar, men efter ett par timmar vänjer vi oss vid popmusik. Bengt, och vi saknar den när den är borta. På samma sätt får jag ju tänka om de här programmen. Jag tycker i stort sett det sista året har blivit mycket bättre teater. Det tycker jag. Bengt Göransson, du får höra nu från flera håll att det företag där det här, som sänder det här programmet borde få mera pengar för att programmen ska bli bättre. Och du har själv talat om att du ser det som din viktigaste uppgift på tv-området som kulturminister att slå vakt om den goda svenska programproduktionen. Men du har uppenbarligen en uppfattning att det ska lösas på något annat sätt än genom mer pengar till företaget. Har jag? Jag har faktiskt i årets budgetproposition föreslagit en höjning av licensavgiften som är högre än en uppräkning av kostnadshöjningarna. Ja, men du har hört SVTs verkställande direktör säga att det räcker inte. Jag räcker vill ha ännu inte. Mer. Det tycker jag är viktigt att man då argumenterar för. Men det gör man inte om alla som i övrigt stiger upp och diskuterar säger att programmen är dåliga. Ernst-Hugo Järegård, han ger en alldeles utmärkt plädering för att man faktiskt kan betala en tv-licens. Och det ska jag gärna, om jag får Ernst-Hugo, åberopa när jag är ute på olika möten och förklarar varför vi behöver ha en tv-licens. Det var en god plädering. Jag tackar för det. Ja, man kanske ska definiera begreppet underhållning där bortifrån också. Underhållning är så olika för olika människor. Vissa kan sitta och njuta av ingenting. Andra måste tänka. Och vi måste anstränga oss för att nå därhen. Men Bengt Göransson, du anser alltså att det tillfylls med de ekonomiska medel som företaget SVT har nu, och är det därutöver några problem med programverksamheten så ligger det på det kreativa området så att säga, och det löses inte med pengar utan det löses med idéer, är det så du menar? Ja, om det är tillfyllest, det kan jag naturligtvis inte, jag kan inte sakligt invända om den verkställande direktören säger att han tycker att han behöver ha mera pengar för det här, men jag kan konstatera att det förslag jag har lagt, det har inte mött gensvar från det moderata samlingspartiet som inte vill ge företaget mera pengar. Det har till min stora överraskning inte mött gensvar från Centerpartiet som inte heller vill ge företaget mera licenspengar. Och det har jag varit häpen över. Men däremot Folkpartiet och VPK har accepterat det. Jag har lagt ett förslag som jag har sett det möjligt att få ett beslut om i riksdagen. Och förhoppningsvis ett beslut där flera än den allra smalaste av majoriteter står bakom.
Det är viktigt att det är breda majoriteter i riksdagen kring de licensförslag som läggs på tv-området. Det är skälet. Innan vi går över till att diskutera vilka nya programidéer som skulle vara välbehövliga i Sverige på 90-talet i svensk television, så ska vi konstatera att publikens förväntningar på televisionen fortfarande är oerhört stora. Men de är samtidigt också tämligen entydiga. Den största delen av publiken uppfattar televisionen först och främst som ett medium för förströelse. Jag vill se nyheter förstås. Och sen vill jag se lite roliga grejer. Jo, det går inte alltid ihop på tv. Så det... ja. Sporten tycker du det? Ja, det är klart sporten, det är det enda. Däckare. Sport. Oj, vilken sport! Det finns så mycket bra program. Och är det lite andlighet i dem tycker jag ju bättre om dem. Cowboysfilmer och sådär. Indianer som det var förut. Musik liksom, eller så här, som det var igår, typ gig och sånt. Ja, naturprogrammen skulle jag gärna vilja se mera om. Sport tittar jag mycket på. Ja, jag vill se mycket naturprogram. Och sen vill jag se gamla fina serier. Som De rika och De fattiga och det här. Mm. Och sen kan de dra undan all annan smörja. Får jag då vända mig till vår publik här ikväll och fråga om det är så att någon av er vill ha någonting annat i första hand än förströelse och underhållning i televisionen? Karin? Är det någon som vill ha någonting annat? Vad säger du, Mattias? Man skulle lära sig någonting. Och så kan det finnas ett program som heter Knowledge Network som heter mest... bra program för att kunna lära sig. Det ska inte bara vara underhållning, precis som Ernst Jägård säger. Man måste tänka också när man ser på tv och inte bara acceptera vad som helst. Vad säger du? Ja, jag tycker att det som sänds i kabel-tv är sånt som man undviker att tänka i. Och det är en stor risk med det. Framförallt när det gäller ungdomar och barn. Jag skulle vilja fråga medieforskaren där lite grann om du pratar om 9-14-åringar. De som förmodligen kommer att titta mest på kabel-tv och som... Det finns grupper där som kommer drabbas, tror jag, rätt så hårt av det här. Kommer inte att stå ut med en teaterföreställning till exempel. Och det är en risk med det. Vilken sorts program vill du ha som sitter där bredvid? Ja, idag tittar jag mest på underhållning, men naturprogram och debatter typ den här. Men det är ju nyhetsprogram, det tittar jag också på. Inte bara förstörelse? Nej. Och här bakom? Ja, lite blandat, inte bara massa underhållning utan lite allt möjligt, naturprogram och ja. Du som sitter näst längst bort på första bänk här såg ut som du hade en bestämd åsikt också om vad du önskar annat än underhållning. Ja, jag känner likadant där med vad händer med människor när man tittar mycket på tv. Är du oroad? Ja, allra helst för barnen. Så därför finns föräldrar? Ja, men det finns inte föräldrar. När skolan är slut och man arbetar och man inte kan gå på fritids längre. Och då är man fortfarande ett barn. Det finns också vuxna människor som jag tror sitter och tittar på tv kväll efter kväll efter kväll och flyr verkligheten. Margareta Kronholm, då måste jag fråga dig utan att gå in här på den stora svåra frågan om tv-våld. Finns det några studier som tyder på att det skulle vara farligt eller skadligt på något sätt för unga människor eller för vuxna också för den delen att titta väldigt mycket på tv? Det handlar ju hemskt mycket om vad man har för övrig situation. De undersökningar som vi har kunnat ta del av och i viss mån göra själva visar att det finns både passiva och aktiva barn. Och den som har många aktiviteter, den tittar ibland också väldigt mycket på tv och tar förmodligen inte skada utav det. Men sen finns det naturligtvis understimulerade barn som också konsumerar väldigt mycket tv. Vad betyder understimulerade barn? Och ja, det kan betyda att man inte har så många fritidsaktiviteter för övrigt. Då, som du säger, man kommer hem efter skolan och bara sitter. Men alla som tittar mycket på tv är inte sådana barn. Det tycker jag också är viktigt att poängtera. Utan precis som med alla andra så finns det olika grupper. Och det finns barn som har... sjunker ner en stund ifrån böcker och idrott, föreningsliv och tittar mycket på tv. Och sen finns det de som tittar lika mycket på tv men som inte heller har några andra alternativ. De är mer i riskzonen. Mm. Karin Stenström, du som själv har valt bort television i största
största utsträckning. Vad är din uppfattning? Jag tycker ju att detta var kvällens absolut viktigaste fråga. Jag är förvånad över att ingen här har uttryckt någon farhåga inför den här elektroniska störtfloden som väller över oss. För det är ju faktiskt så att väldigt många barn lever helt in, eller inte helt, men till stor del in i elektronisk värld. Och det handlar inte bara om tv, kabel-tv, satellit, utan det handlar om tv-spel, olika elektroniska spel, det handlar om videofilmer. Detta tar ju upp många, många timmar av ett barns, normalbarns dag. Och i slutet på 70-talet fanns det en debatt som varnade för den här utvecklingen. Den blev golvad, kan man säga, av den här enormt snabba utvecklingen. Man talade då om tv-fria kvällar och förbud mot parabolantenner. Det verkar ju idag som om det var 100 år sedan. Men jag anser att vi måste på något vis resa oss ifrån golvet och ta strid igen och hävda barnens rätt att leva i verkligheten och vår egen rätt också att leva i verkligheten. Vad vill du göra då? Vill du in med förbudslagstiftning? Nej, det går inte att på politisk väg hävda den rätten, utan den måste ske opinionsbildningsmässigt genom att diskutera detta och verkligen visa på att det finns andra alternativ att leva. Men Karin, det finns flera historiker som har hävdat att den här negativa attityden möter alla nya medier som bryter igenom. När man började trycka böcker så fanns det de som hävdade att det var skadligt med denna massspridning av böcker som Gutenberg möjliggjorde. Och när man började trycka dagstidningar på 1700-1800-talet så var de skadliga för en bred publik att ta del av. Och när radion kom så var det skadligt, i synnerhet jazzmusik som sändes i radion. Och nu applicerar du samma resonemang på televisionen. Är du inte rädd för att du faller in lite bara i ett slentrianresonemang? Nej, jag applicerar inte samma resonemang därför att jag vänder mig inte till innehållet. Jag hävdar inte att innehållet är skadligt, men det är skadligt att man binder upp sig kring ett passivt tittande, kring ett passivt konsumerande av underhållning. Och det vet vi att tv till exempel påverkar familjelivet väldigt påtagligt. Det påverkar barns språkförmåga. Många barn lever ju i en värld där de inte pratar utan de bara lyssnar. Margareta Kronholm. Ja, jag tycker i och för sig att du tar upp en väldigt viktig sak. Och den här diskussionen som var på 70-talet tycker jag också att man kan säga att den har nog haft effekt. Därför att på den tiden tittade barn väldigt mycket mer på tv än vad de gör idag, enligt den statistik som vi kan få fram. Det har sjunkit tittandet bland de som inte har alternativen då, med drygt en halvtimme. Och jag tycker också att det skulle vara väldigt angeläget att säga att den här diskussionen ska man naturligtvis föra, och man ska också ta upp det här ämnet i skolan. För det är ju inte oss vuxna som man ska styra och ställa med, utan det handlar ju om att informera och lära ut hur medierna fungerar. För alla använder medier väldigt mycket, oavsett hur gammal man är. Även vi vuxna lägger ner en hel arbetsvecka på att konsumera medier. Nu vill jag vända mig direkt till Bo Strömstedt och fråga dig så här. Vad är din bild, vad är din vision, vad är din förhoppning om svensk framtids-tv? Vad ska den innehålla, vad ska det nyskapande komma? Oj, stor fråga. Ja, och kort svar. Ja, då skulle först vilja säga att jag tror inte på den här idén med en kvalitetskanal som förekom till exempel i en artikel av Göran Gunnér i Svenska Dagbladet igår. Jag tror att det vore fel att skapa ett sånt fin-ghetto, därför att dels skulle det få få tittare och då skulle man snart ta bort det, och dels skulle man få ett alibi för att sända en massa skit i andra kanalen. Jag tror inte att det finns någon motsättning mellan kvalitet och attraktivitet. Och jag tror inte heller att det finns människor som bara vill titta på en viss sorts program. Och om jag skulle göra television så skulle jag vilja göra en myllrande folktelevision med fint och fult huller om buller. Hjalmar Gullberg och Lars-Erik Larsson som gjorde text och musik åt Radiotjänst, gamla Radiotjänst ihop, de är döda. Men säg att man tar in Stig Larsson och Ulf Lundell och låt dem jobba tillsammans direkt för tv. Låt Peter Dahl måla en väldig fresk som heter Sverige 10 minuter varje dag i en hel månad. Låt Svendel Blang skriva för Sten-Åke Cederhök och Thomas von Brömsen.
Ha en insändarsida varje dag i tv 10 minuter före Aktuellt, direkt sänt från Möllevångstorget i Malmö eller Folkets hus i Bollnäs. Ha ett säg emot-program sist varje kväll där alla som anser att de är påhoppade i tv kan svara direkt. Låt en filmare varje vecka få visa sin bild av Sverige. Ge Aktuellt och Rapport varsin kulturredaktör. Låt Johan Bergenstråle göra Hamlet med Stina Ekblad som Hamlet. Och riv ner framförallt gränserna mellan avdelningarna i det här huset som är så strikta. Bryt mönstren, programtablåerna, schablonerna. Det tror jag vore oerhört viktigt. Det skulle jag vilja göra. Ja, det var en serie respektlösa visioner av bra tv-program i framtiden. Är det någon i panelen som vill ta upp tråden? Det går inte. Det var så mycket så det finns inga möjligheter. Ja. Hör, det var bra ju. Ja, Wikström viftar där. Varsågod. Jag tror att en av fördelarna om vi får fler bolag som producerar tv-program i Sverige, det är ju att vi får fler arbetsgivare och ett större utrymme för nya idéer och nya initiativ och nya djärva program. Det är ju det bästa med konkurrensen, att den verkar just i den riktningen. Mm. Och Sam Nilsson, du har ju fått många programuppslag här. Enormt, men de kostar pengar. Men fortsätt nu. Du vet också att ibland behövs det lite slanta för att se till att vi får en bra teater och kan göra de här. Jag kan tänka mig att Peter Dahl i alla fall är lite grann intresserad av en viss upphovsrättsersättning för det här. Det är en utmärkt idé, va? Och jag tycker att Bosse var inne på en väldigt viktig sak, och jag är väldigt glad att Bosse sa det. Nämligen att det är viktigt att ha två kanaler som verkar på det här sättet i en slags konkurrens med varandra. Att man inte gör en fin kanal. Därför att jag delar Bosses uppfattning, det skulle vara förödande för public service. Och det är det som är också en styrka med hela tvåkanalsystemet. Att man i en programsamordnad ett tvåkanalsystem kan faktiskt ge de här alternativen, goda alternativen, men också se till att de smala, viktiga programmen får sin plats, därför att de har också sin betydelsefulla publik. Men en sak, får jag bara säga det som jag menar är väldigt väsentligt, det är just den här barn- och ungdomspubliken. Där har televisionen misslyckats, och det måste vi göra någonting väsentligt åt. Sam, är det i alla fall så enkelt, menar du, att goda program heter pengar? Nej, men en viktig del är att så att säga hämta tillbaka den här vågdalen vi har hamnat i. Och det är inte meningen att vi behöver göra de här programmen inom det här företaget, utan att vi kan lägga ut dem till de olika idéskapare som finns i väldigt stor omfattning i landet. Och det är också en utveckling som pågår inom televisionen, att i större omfattning lägga ut produktionen på frilansare och produktionsbolag. Och ni talade här om den här åldersstrukturen inom televisionen, som naturligtvis är oroande, men som egentligen är en spegel av hela samhället. Det har vi sett i den här sjukhusdebatten. Samtidigt menar jag att man får inte använda statistiken på det här sättet och säga att äldre medarbetare är dåliga medarbetare. En Bengt Öst, en Gunnar Arvidsson är kanske de mest folkkära vi har i televisionen. Men genom att vi har kunnat så att säga frigöra pengar, så kan vi lägga ut det på produktionsbolag och frilansare. Och på det sättet också styra in så vi får de yngre människorna tillbaka. Och bland annat också genom en aktiv satsning på exempelvis TV-akademin som vi har kört under 2 års tid just nu. Jag måste kasta ut en fråga till Ernst-Hugo Järregård här. Jag läste alldeles nyligen en artikel av gamle tv-veteranen Ivar Ivre, där han påvisade att publiksiffrorna på de stora svenska tv-teaterproduktionerna har sjunkit så dramatiskt sedan 60-talet. Då var det jättepublik på de stora, både serieteater som Hemsöborna och enstaka teaterföreställningar. Idag är det mycket mindre, och en viktig förklaring är naturligtvis att nu finns det två rikstäckande tv-kanaler, och då fanns det bara en, och det finns en massa annat tv-utbud också. Men
Kan det finnas några andra förklaringar till att publikintresset för tv-teater har minskat? Ja, du hörde ju här, man vill ha underhållning, slippa engagera sig. Det är ju engagemang som allting här i tillvaron. För jag ska få någonting, måste jag ju ge någonting. Jag måste engagera mig. Att ifall jag spelar för en teaterpublik och den sitter och bara vill ha underhållning i sig, då får jag inget gehör. Då får jag inga öron som väcks in i mig och öppnar mitt hjärta. Jag har ingenting att meddela. Det är kanske lite uppförstorat, men så ungefär fungerar det. Ja, men varför skulle publiken på 60-talet ha velat vara beredd att engagera sig så mycket mer än publiken idag? Nyhetens behag. Det tror jag. Ja, och så, men man måste ju också säga att tack vare den tv-teater som fanns då, vi behöver inte tala om kvalitet, men vi kan tala om texternas kvalitet. Vi spelar alla klassikerna. Så har vi fått, när jag kom till Dramaten i slutet av 50-talet, då hade vi nästan aldrig utsålda hus. Nu har vi alltid utsålt på alla teatrar. Och det är tv har vi i stor, mycket att tacka dem till. Så de kan få den publiken gå till teatrarna. Men sen kanske jag kan tillägga, ja men naturligtvis har vi alla programförslag som är roligare att tala om det här. Men jag kan tillägga att marknadsavdelningen på Sveriges Radio är någonting som man måste tänka på. Också Marianne Reuterskjö. Ja, helt kort. Under hela enkanalsystemet så hade ju alla programmen betydligt större publik. Vi har i alla fall två valmöjligheter inom vårt företag och det påverkar samtliga program, även teatern. Marianne Reuterskjöld, du har viftat länge. Varsågod. Jo. Vad är ditt drömprogram? Jo, vi har hört här att alla vill ha någonting att tänka på också. Ett programområde som inte alls är särskilt väl upparbetat, det är samhällsekonomiska program där man belyser, det är en demokratifråga, att man får ut samhällsekonomi på ett enkelt och klargörande sätt. Och det är inte heller särskilt svåra och dyra program att göra. Och så program om pengar och ekonomi, och där kanske du kan förenas med Sam Nilsson i den här grundläggande uppfattningen. Där finns ett samband tycker jag. Ja, det är väl så att privatekonomin har ju belysts under 10-tal år, så att vi svenskar är ganska vana att diskutera och lyssna på och läsa om pengar, så att om vi kunde få göra det i ett samhällsekonomiskt perspektiv är det ju viktigt, eftersom det påverkar vår ekonomi väl så mycket som det övriga som har diskuterats om 10 åren. Aktiernas upp- och nedgång och så vidare. Ja, det har kommit lite programförslag ikväll, allt ifrån Stina Ekblad som Hamlet till mera program om privatekonomi. Vi ska i alla fall avsluta det här programmet Titta på TV med författaren Göran Hägg, som brukar förmedla på torsdagarna i magasinet forskningsrapporter från den kinesiske antropologen professor Fong Sui. Han har, som alla tv-tittare vet, vikt sitt liv åt att studera svenskarna. Och den här gången så har den kinesiske professorn tittat på svensk tv, Göran. Just det. Min vän professor Fong Sui, den kinesiska antropologen som forskar i svenskarnas seder, är fascinerad och förbryllad av svensk tv. I Sverige, berättar professor Fong Sui, oroar man sig för reklamens effekter på programmen. På prov låter man därför två statliga kanaler konkurrera, vilket ger samma effekter utom själva reklamen. I det gamla, glesbefolkade Sverige var folknöjerna få. Fylleri, slagsmål, bönemöten, eldsvådor och offentliga avrättningar. Och detta täcker fortfarande rätt väl innehållet i nyheterna och de importerade programmen. Men det finns också svensktillverkade program, främst underhållning. Emellertid, säger Fong Sui, är svensk underhållning lika svår för den utomstående att förstå som japansk teater eller indiansk ritualtortyr. Precis som andra arktiska folk är svenskarna rädda för att tappa ansiktet, göra bort sig som det kallas. Därför handlar nästan alla tv-program om just det. Man plockar upp människor ur publiken och låter dem leka, det vill säga man utsätter dem för en så förnedrande behandling att tv-tittarna kan hånskratta åt dem. Åskådaren renas genom detta ställföreträdande lidande och känner sig tydligen bättre efteråt. Dessa bestialiska program är oerhört populära och deras programledare blir folkhjältar, samtidigt som de antingen är osmakliga eller obegripliga för utlänningen. En sådan programledare som hängde korv om halsen på sina offer blev hela folkets idol. Svenskproducerade tv-serier fungerar på samma sätt. Är de tillräckligt dåliga och folk beter sig tillräckligt onaturligt, kan man utan risk samlas och tala illa om dem vid kaffet på arbetsplatsen dagen därpå.
Men tillfrågade om vad de helst tittar på svarar svenskarna alltid naturprogram. Och följaktligen visas på bästa sändningstid ofta ormar som parar sig eller spindlar som äter upp varandra för att tillfredsställa även dessa böjelser. Svenskarna har tagit steget direkt från stamsamhället in i mediaåldern. I framtiden kommer de förstås att få ännu fler tv-kanaler och nya medier. Och oron har varit stor för att det skulle utplåna deras egen art. Men mina forskningar visar att det är alldeles tvärtom, säger Fungsej. Ökad konkurrens kommer att göra det ännu lättare att hitta ner till deras minsta gemensamma nämnare. Redan med två kanaler har man nått ner till något som liknar en lördag på landet för 100 år sedan. Och i framtiden kan vi säkert hoppas på något som liknar en elektronisk version av den legendariska Kiviks marknad. Jaha, vi tackar för det. Vi får tacka. Vi får tacka Fung Söj som alltså visar så stort intresse för oss svenskar och våra tv-program. Och därmed vill jag tacka alla er i publiken som har haft vänligheten att vara med oss ikväll och hoppas att ni har uppskattat att inte bara titta på tv utan också på det här sättet ha medverkat i tv. Tack ska ni ha. Och jag vill tacka alla er i panelen som har lämnat då kloka, intressanta och visionära synpunkter på vår framtida svenska television, hur det kommer att gestalta sig. Och jag vill tacka er där hemma för att ni haft uppmärksamheten med er ikväll och varit med oss ikväll. Tack ska ni ha och god afton. God afton.